Kära vänner, en ny vecka tar sin början. Det rullar dit som det lutar, söderut, dit där det luktar vitriol för den djupa statens räkning. Det är den 3 maj 2021 och minsann, då är det dags för ett måndagsmys. Ja, det är dramatiskt, milt uttryckt. Det är många som tycker att det här är väldigt obehagligt. Det är så mycket obehag i rörelse att till och med Investors ledning finner anledning att adressera den frågan. Det kan man väl säga kanske möjligen sker utan någon större välvilja. Men man är nödd och tvungen i de här sammanhangen. Det handlar om folkbildning och alla berörda parter måste naturligtvis fylla sin roll i den saken. Och först som sist, tack för det ni gör. Tack för att ni följer kanalen och hjälper till med stöd. Och se till att vänner följer kanalen också. Att ni följer, eller se till att vänner ser föreläsningarna. Och ja, tack för stöd på Swish och Patreon. Eller gåvor på Swish och Patreon, ska jag väl säga. Och tack för att ni fördjupar er. Det är otroligt viktigt nu alltså. Och ja, Telegram-kanalen är ju vad den är. Och det är naturligtvis tacksamt och går snabbt. Ja, det är ju folkbildning vi snackar om i de här sammanhangen och det är ju en riktigt stor apparat. Alltså det är väldigt, väldigt, väldigt många, så att säga, olika perspektiv som det här ska spela ut sig ur. Och någonstans så blev det ju så att den här planeringen som låg till grund för den här utvecklingen vi har sett hade av någon anledning inte glömt bort det här lilla landet i norr med det kalla klimatet och där den intellektuella kärlen går extra djupt, eller ska vi kanske säga den själsliga kärlen eller så. Men det är också så att Skandinavien är vad det är i de sammanhangen och många föresatser och uppfattningar och känslomässiga värderingar kommer att omprövas å det grövsta, skulle man kunna säga, och revideras. Och det här är ju naturligtvis på så vis att varje land har sin börda att bära, sin ryggsäck i form av befolkningsmässiga mentala vanföreställningar. Det här hade aldrig fungerat utan ett system som går ut på att verka utan att synas. Det går alltså inte att bedriva kontroll på den här skalan utan att det sker med samverkan från befolkningen. Befolkningen måste tro att det här är någonting som gynnar befolkningen på lång sikt. Annars går det inte. Det är lite grann som Torsten Notin säger. Det här är ju då en solidaritet, eller sa då 1955. Det här är då en solidaritet som egentligen inte är någon solidaritet. Och i hans memoarer från 1955 där så avslutar han ju mycket riktigt med att uttrycka de här snart bevingade orden då, att den svenska befolkningen, eller svenska folket då, skriver han, den svenska befolkningen borde ju rätteligen vara, är dömd att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Många människor tror ju naturligtvis att man skänker lite pengar och så dövar man sitt samvete och därmed så har man, så att säga, ja, köpt sig fri från vidare engagemang i en rad olika frågor som handlar om orättfärdighet. Och det här är ju svårt att få folk att acceptera naturligtvis, men det får ju benäget bistånd ifrån våra egna medier nu som tvingas att ta upp det här förhållandet och adressera de här frågorna. Och Stockholmsbyråkratin kommer ju då följaktligen i blickfånget hos allt flera. Det är riktigt tjusigt och betrakta faktiskt. Men om man ska komma åt svensken då så får man väl ta på de heliga kossorna
Det går att nacka dem då en efter en, och risk för dyrare sill till midsommar, det är ju naturligtvis någonting väldigt känsligt för befolkningen, och det är ju EU då som vill ha en form av förändring i det här. Och ja, vad ska man säga, EU som sådan, det är ett överstatligt projekt. Överstatliga projekt är naturligtvis ingenting som befolkningen kan påverka i någon utsträckning värd namnet i alla fall. Och det i sin tur kanske fler borde tänka på. Som vi har sagt, det är ett antal sådana här institutioner på global skala, eller länder, ett land också till exempel, som deras framtid är vad den är i sin nuvarande form och tappning. Det kan inte bli på något annat sätt. Det blir som vi har sagt i väldigt många olika sammanhang, och det är ju naturligtvis kanske inte så där jävla roligt egentligen. Men det är så det är i alla fall då. Det borde ju, hade ju varit mycket roligare om det hade varit på ett annat sätt naturligtvis. Men nu är det en gång så att det här måste förändras nu, och då får man ta tag i det här helt enkelt. Den svenska tunga industrin är som bekant någonting som vi har tagit upp, och det är en rätt så bärande punkt, eller ja, ryggrad skulle man kunna säga. Det handlar ju om att tjäna en hacka som vanligt på svenskt maner. Guldgrävarspänsten är ju vad den är, och då blir det som det blir också, och där står vi nu. Sköt själv och skit i andra, och med det som fundament så hoppas den svenska befolkningen att de ska få ett fint och bra samhälle. Ja, där har vi ett nötskal helt enkelt. Vi kan ju konstatera att det är över hela Norrland i någon form av verksamhet som pågår i de här industrisammanhangen, som det verkar på något vis som att det bedrivs påtryckningar någonstans ifrån, och det håller på att ske dramatiska förändringar i de sammanhangen. Och man använder alltså den här covidiotin som anledning, i alla fall till stora delar gör man det. Det är ryska sanktioner mot en svensk FOI-chef, och det är ju fantastiskt naturligtvis att en sån samvetsgrann människa blir utsatt för något så fullkomligt orättfärdigt alltså. Fantastiskt. Men som sagt, det är svårt att veta hur FOI kan veta att det här var Novichok när det handlar om de här ryska sanktionerna. Det är ju av nöden tvunget att ha ett referensmaterial, och Sverige finns inte registrerad som innehavare av det här referensmaterialet för att göra den analysen. Det är ju ett problem då, skulle man kunna uttrycka det som lite hovsamt. Men det är väl kanske inte någon sån där jättestor fråga i sig, utan det kan man nog se som ett led i den här exponeringsinsatsen av den djupa staten och hur det här egentligen ser ut med kedjan mellan då det här, dels försvarets roll i det här och dels Umeå universitet och så vidare. Hur det här är kopplat till Knut Wallenbergs stiftelse och så vidare. Och det är the same eller the usual suspects som vanligt. Det är ju ingenting som precis blir mer okänt med tiden, utan det klarar ju de flesta av att konstatera på en tusendel sekund nu, att nu är det så där igen liksom. Det tar liksom aldrig slut på något vis. Och kärlen går minsann djupt här i nord, och sanna mina ord, så är det krig och politik som har fördärvat vår jord. Många är de skalder, poeter och trubadurer som har besjungit de här otygen genom historien, och den svenska befolkningen har lärt sig texterna utantill, men de har inte hört vad som sägs. De har hört, men de har inte lyssnat. Så är det också, och då blir det ju så här tokigt hela tiden. Och det här med språket är alltså helt avgörande. Alltså utan orden och utan språket så är kommunikationen vad den är helt enkelt. Och det här går ju att lura befolkningen i under oerhört lång tid. Det är uppenbart, för det är vad som har skett. Och vi har ju försökt dra en lans för det här med vad folk och befolkning är för någonting, respektive begrepp, vad det innebär och så vidare. Och det återkommer vi till senare i det här klippet. Och
det är lite speciellt. Det blir ett visst motstånd även hos de lite mer upplysta över att behöva plocka ner varje sån här bastion. Det går lite trögt. Många av de här så att säga, indelningskulisserna som finns då med ismer och såna här grejer, de är ju ganska, ligger varmt om hjärtat hos många helt enkelt. Och det får man ju någonstans akta sig för att kliva i den fällan. Det är inte så jävla lyckat alltså nu. Nu får man ställa sig där man står och så får man också granska sig själv i första hand alltså. Och genom det se ut i omvärlden. Och det handlar om att kritiskt granska sig själv. Det handlar om en självbildsrevision i det här. Egots roll för självet som ögonblick i tiden. Det är vad det är. Det är någonting som i alla fall går ganska snabbt här jämfört med vad det gör i omvärlden, men det beror ju också på att vi har ju en så att säga rätt så rejält tilltagen mängd, ja, indicier skulle vi säga, så vi skulle kunna säga rent av att vi har en rätt så rejäl skock med bevisning i det sammanhanget. Det är som sagt inte så svårt att googla ett företagsnamn och ett land och så vidare, så här, det är ju inte så där skitkomplicerat. Det är ju det att inga andra länder har på så vis då, av en eller annan anledning. Och det är ju inte så jävla smickrande faktiskt. Det här är en global företeelse och den så att säga ledande, eller kärnan i det här, det är ju den här berömda BB-39. Det är vad vi som håller på med. Det är roligt med det här slagskeppet. Ja, som blev sänkt i Pearl Harbor. Men hur som helst, det är USS Arizona, var det Arizona vi pratar om alltså. Och det här är ju en situation som vi aldrig har upplevt i den moderna historien. Och det här kommer få återverkningar över hela planeten. Och har det fuskats på det sätt som antyds ifrån den sida som påpekar att det har förelegat valfusk, ja då är det ju oerhört anmärkningsvärt, inte minst med avseende på hur svenska medier har agerat i den saken. Det måste man väl ändå säga. Det är lite trist historia att ha uppfört sig som Marcus Oskarsson om det visar sig att det var helt fel. Då kan man säga ja, det kan man ju tycka är lite tråkigt. Men vi återkommer till Marcus i den grejen. En annan grej i det här, det är ju de här famösa, eller infamösa kanske, underrättelsetjänsterna. Och här är det ju naturligtvis ett spel inom ramen även för de underrättelsetjänsterna som i sin tur har verkat för den djupa statens vidmakthållande under, låt säga, ja, sen tidernas begynnelse för sin egen del då. Och det är ju ett problem då när man ska så att säga adressera problem som angriper den djupa staten. Eller man ska försöka komma åt den djupa staten och använda de här institutionerna. Och man får så att säga köra lite, ja, halvtydligt då om man säger som så. Och Rudy Giuliani, alltså Donald Trumps före detta advokat, han fick sitt hus, eller sitt boende, ja, genomsökt av myndigheten då, FBI, och man tog inte med de här hårddiskarna från Hunter Biden, det tog vi upp förra gången också. Och det är som vi sa då, det är alltså ingenting man ska ta för nominellt värde på informationen. Här får man läsa det kontextuella i den saken. Och det är ju också så att fortfarande så pågår den här Durham-utredningen och fortfarande så handlar det till mycket stor del om de här FISA, eller FISK då, när det gäller den här domstolen då, de här FISA-undersökningarna. Och de här var någonting som Donald Trump faktiskt avhemligförklarade eller deklassificerade precis innan han avgick, det sista han gjorde. Och det fanns ju naturligtvis en anledning till det. Och det kommer att visa sig. De här datorerna, men den elektroniska utrustningen som Rudy Giuliani blev av med, den innehåller alltså någon form av information. Och vi kan ju vara ganska så förvissade om att när det gäller Rudy Giuliani så vet han en hel del om det här med FISA-förfaranden. Det är faktiskt helt säkert. Och det ska man kanske komma ihåg i det sammanhanget.
Man skulle kunna säga att skulle det dras till sin spets så kommer begreppet lagstiftarens mening in i bilden, och det är kanske bra att man har folk som kan uttrycka sig i saken då i personligen, alltså IRL. Det är ju en fin grej. Det är jättebra att se, eller trevligt att se, att ni faktiskt hänger med på stora delar, så stora delar som ni hänger med på nu. Och det är naturligtvis oerhört viktigt för den vidare utvecklingen i det här landet. Och Norge och Finland och Danmark hakar på ordentligt det vi gör här. Och det är jättebra. Det är det som kommer att rädda Skandinavien. Det är inte de valda politiska församlingarna i det här systemet som kommer att stå för det. Det finns inga möjligheter. Inte i Norge, inte i Danmark, inte i Finland så finns det några röster värda namnet. I Finland finns det mig veterligen en enda röst. Och ja, han är ju inte så där väldigt väl ansedd på alla håll, men trollen blir galna varje gång han skriver någonting och delar någonting, och ja, man kan ju ta det som intäkt för att någon form av kvalitetsmässig stämpel innebär ju det i alla fall då. Och vi har för övrigt tävlar han i kraftsport, och nej, det är så här med honom, jag har trott sig, han kan resa sig. Så är det. Och ja, det är det som räknas i det här. Det är faktiskt hela prylen. Och jag tror någonstans att han kommer fylla en stor roll i Finland var det lider. Här i Sverige har vi ju en lite annan situation med det här bolagsklustret som dominerar samhället. Det är inte riktigt samma sak i Finland, även om det för all del är lite av samma sak, eller kanske en hel del av samma sak, men det är inte lika, så att säga, intensivt som det är här. Här är det ju liksom själva stommen i det här samhället. Och det kanske det är i någon mån i Finland också, men jag tror inte det är lika mycket i alla fall. Hur som helst så sitter ju de här bolagsintressena där de sitter, och så är det med den saken. Och man får ju gå tillbaka rätt långt i tiden om man ska, så att säga, hitta en epok där inte de här reminiscenserna finns kvar. Alltså, då kan man säga så här, då måste man en bra stund innan Bo Jonsson Grip, innan man, och det här är ju långt bak i tiden, alltså det är på 1300-talet vi pratar om. Det är, ja, det är lång tid alltså. Men ja, nu går det bra, och det tar den väg det ska, och det är jätteroligt. Jaha, EU är ju en riktig stämningsmaskin numera mot den här djupa statens kulissbolag, och det är ju, så att säga, EU inleder en konkurrensprocess mot Apple. Det är ju faktiskt rätt så fantastiskt. Man stämmer alltså inte bara AstraZeneca, och Apple är ju som bekant, det är bara att googla Apple och så Ericsson då, så ser man att där finns det licensavtal, och Apple gör ju inte så mycket huvudtaget utan att fråga Huss om lov och råd, och ja, kort sagt, Huss bestämmer rätt så ordentligt hur det här ska se ut. Och det kan man väl tycka, att när Apple riskerar höga böter, ja, i vart fall så kan man säga så här, att PR-strategerna på Apple kan ju inte vara så där jätteglada åt att det här kommer, att exponeringen ser ut för att man verkligen håller på med någonting som inte är till fördel för det allmännas bästa. Det är ju ingen god reklam då, eller vad jag kallar det för. Det blir dålig opinion av det för Apples vidkommande. Och det tar naturligtvis aktiekurserna stryk av, om inte annat, om man inte har begripit dem mer än så. Ryssland portar som sagt den svenska FOI-chefen, och det fördöms ju högljutt av utrikesdepartementet. Det famösa, det är infamöst det också förresten. Ja, det är en riktig institution som har bedrivit verksamhet under väldigt lång tid, och den här verksamheten under väldigt lång tid har varit inriktad på att gynna de här företagsintressena som vi pratar om hela tiden och återkommande pratas om i internationella sammanhang numera. De här har ställt till det ordentligt. Och ja, man säger ju då i det här att när Sverige fördömer Rysslands orättfärdiga sanktioner till skillnad från EUs sanktioner, ja, som bygger på tydliga listningskriterier,
som går att överklaga kopplat till brott mot internationell rätt, är de ryska sanktionerna godtyckliga, rättsosäkra och uttryck för politiska motiv, skriver svenska utrikesdepartementet till Sveriges Television Nyheter. Ja, det kan man ju kanske säga, men det finns ju några andra saker att säga också, så här att om man rättfärdigar sina argument vilande på egna lagar, då vill det nog till att de här lagarna inte är stiftade med enskild nyttomaximering som främsta syfte. Det kan man ju säga då sådär. Och då kan man ju ta då, om man ska ta regeringsformen 1.1 och portalparagrafen där återigen, så är det ju fortfarande på det viset att det är oerhört svårt att se att all offentlig makt utgår ifrån folket när begreppet folket inte finns definierat. Om man så att säga hade definierat det som befolkningen istället, skrivit den skrivningen istället, då hade det ju varit det antal människor som bedöms befolka eller på någon form av sakligt rättslig grund befolkar en viss given geografisk yta. Nu är inte så fallet, utan nu är det oklart vilka det här egentligen handlar om. Det är en högst godtycklig sammansättning av människor. Det är ju liksom, och hur stort måste en grupp människor vara för att kallas ett folk, eller och så vidare och så vidare. Och det är en hel skock med människor som är så här entusiastiska och trycker att begreppet nation är något fantastiskt. Ja, men då måste man faktiskt gå tillbaka igen. Det är ett ständigt hoppande tillbaka i tiden, och i internationella sammanhang har de också börjat hoppa tillbaka till något kortare än vad vi kan eller måste göra. Men vi kan väl säga så här att efter då den stormaktstiden började här i Sverige då med Gustav den andra Adolf då och cirkusen från Göteborg, jag vill på säga, men i vart fall så var 30-åriga kriget här då, och då var det ju någonting som hette Västfaliska freden, och den här Västfaliska freden inträffade då 1648, och där skapades nationalstaten, och det är ju ett riktigt kalanka begrepp faktiskt. Och lustigt nog så är det ju också så att det här inträffar alltså under en period där då förmynderiet i Sverige, eller den som skötte Sverige, han hette Axel Oxenstierna, och Axel Oxenstierna är alltså Stockholmsbyråkratins skapare. Det kan möjligen vara på det viset att han hade sina idéer om att i Norrland hava vi ett Indien, och hade vissa expansionstankar just kring det här, att man skulle dominera de här regionerna genom härska, genom söndring då så att säga. Och det kan man ju tycka var verkligen styggt gjort, nästan lite elakt, ondsint rent utav kanske, utan att för den skull blanda in religiösa begrepp i den meningen. Det här är helt säkert på det viset att han klarar av att tänka ut de här sakerna, alltså det är alldeles uppenbart att han klarar av. Och han gjorde en del andra grejer då han definitivt klarade av att hålla de tankekedjorna i skallen. Och det verkar nästan lite förmätet att låta bli och åtminstone reflektera lite över möjligheten till att han skulle kunna ha tänkt på det här viset också. Alltså. Även om det inte alls rimmar med den historiebeskrivning vi har fått oss livs, utan snarare kanske så blir det hela lite tvärt emot i den meningen. Och man får väl se det som ett erkännande då när man gör så här i medierna här i Sverige någonstans. Det handlar om SVT, och det man säger är ju då de här egna stiftade lagarna, de är kanske så att vi kanske ska se det som att det är ett erkännande helt enkelt, att det är egentligen Investor som stiftar EUs lagar åt Investor. Det är ju också en klar möjlighet i det här. För det är ju trots allt så att det här är ett gammalt CIA-projekt. Och också se de underliggande krafterna bakom CIA, och de är kända. De är kända i det här. Det är amerikansk utrikespolitik och CIA då alltså. Eller före detta OSS. Och OSS-chefen innan det blev CIA alltså i Europa, han hette Allen Dull. Han kom från advokatbyrån Sullivan Cromwell, alltså det är samma Sullivan Cromwell-företag som den här kinesen Joseph Tsai kommer ifrån, som var med och startade Alibaba. Vilka som är den gemensamma nämnaren där? Joseph Tsai, han gick ju till Investor sen, så det kan man säga så här.
Svårare än så är det inte. Det är inte särskilt komplicerat. Jaha, man kan ju tänka sig så här att Ryssland tycker någonting annat om det här, och det är ju faktiskt av den anledningen att Ryssland har ju faktiskt lagstiftat om sitt förhållande till internationell rätt i det här, därför att de vet att internationell rätt eller den rättsordning som råder inom EU kanske möjligtvis innehåller sådana här varianter som portalparagrafen i regeringsformen då, att det sitter ett folk där som gör hela paragrafen helt meningslös, eller som statsministern, som vi tog upp förra gången, då statsministern säger att det här kan innebära konstitutionella komplikationer, det kan ha straffrättsliga komplikationer och så vidare när det handlar om det här med folkmord. Då är begreppet folk inne på tapeten igen. Men som sagt, det är många som tycker att det är viktigt det här med folk då och att det är någon form av sund indelningsgrund i, eller som ligger till grund bakom det här. Det är en tanke, det är inte tanken att göra det diffust alls, det bara blev så helt enkelt. Och det hade inte varit tillräckligt att kalla det för befolkning, utan istället gör man något annat i det här. Det är ju lite sådär knöligt, men får man vara ärlig, eller ska man vara ärlig, så får man nog faktiskt erkänna att det kan ju vara så att de har tänkt på det här helt enkelt. Och det är svårt att tro att det är på det viset att det bara blev så. Faktiskt. Och det är som sagt, det är oerhört märkligt med alla jurister och journalister som har missat det här under så lång tid. Och att det därför också saknas jurister och journalister. Ja, inte bara naturligtvis, men de saknas speciellt här just nu i alla fall. Som exempel, ja, när det gäller att kritisera de här systemen. Det är ju väldigt, väldigt märkligt hur en sån här portalparagraf i en grundlag kan visa sig vara vatten och ingenting. Eller luft bara. Varm luft. Det är konstigt. Men det är en slump, såklart. Och politikerna har ju naturligtvis, som statsministern säger, vi är väldigt försiktiga, det här kan få stora konsekvenser. Så ja, är politikerna med där? Och de är ju faktiskt ekonomiskt styrda, och ekonomin styrs av de som skapar pengarna. Va? Mm. Och där har vi det. Igen. Där har vi den här räckan med grupper som kommer att förbli ganska tysta och någonstans erkänner att de är ju medvetna om hur jävla dumt det här är och har varit. Det får man ju säga. Det är ju inte så att man bländas av den offervilja som de här grupperna har uppvisat för att komma till rätta med det här för landets räkning. Det är det ju inte. Och någonstans är det ju också så att när man så att säga uttrycker sig i rättfärdigande termer om det här begreppet land då. Och eller ja, det är ju så att säga tecken på någonting som grund då. Det är ju liksom, det är en geografisk yta. Det kan man tänka sig så här. Men om man säger så här, ett folk. Man kan inte säga vad det är för någonting, för det börjar inte någonstans, det slutar inte någonstans. Det finns liksom inget strata, inga gränssnitt då där den här definierade mängden innesluts liksom, eller så innesluter den här definierade mängden. Det går inte. Och det här blir ju jättekonstigt. Och det här är en otroligt märklig situation, att så stora delar av ett etablissemang faktiskt acceptera det här. Man skulle rent av kunna säga att det är en förutsättning för det här korrumperade systemets existens. Och jag föreslår att många av de här människorna som tittar på det här nu, som faktiskt sorterar in under de här yrkeskategorierna, tar och rycker upp sig nu. För det är ju också så att förr eller senare här passerar vi en Rubikonpunkt också i det här. Och då går det inte att göra någonting åt det här längre. Då kommer det bli ett helvete för alla istället. Det är bara så.
Gör om och gör rätt och stå för att man har gjort fel. Det är en rätt så fin grej i det här läget, vill jag påstå. Det är inte mer än det. Och det är klart att har man då töjt lite på stegen på den vägen, ja då har man gjort det helt enkelt. Det är inte mer än det. Men nu kommer det komma fram i alla fall. Och det blir minsann inget bättre av att dröja nu. Det blir inget bättre, det blir bara värre. Det här går dit det ska. Och det börjar i Arizona, precis som vi har sagt att det skulle komma att göra. När den hårda verkligheten kommer upp ännu mera. Och det är inte så mycket till heller, det är lite grann bara. Och det lilla grannet, det har vi här om inte allt för lång tid. Och ja, nu har vi kommit till den situationen att in till hit så går allting för långsamt. De flesta upplever att det händer ju ingenting. Och även om man, så att säga, några tycker ju då liksom att ja, det händer mycket, men ja, det kunde ju gått fortare. Men snart kommer vi vara tacksamma för att vi fick den tid vi fick i alla fall, för då kommer det gå fortare än vad vi önskar. Så är det också. För det handlar om att få människor med sig i det här. Det handlar om att den allmänna opinionen ska anpassas till det rådande informationsklimat som hela tiden förändras. Någonstans så är det ju lite tragiskt att det är på det här viset. Och någonstans är det väldigt glädjande. Det är många, det gäller inte att rusa, det är många som rusar, och vi undrade ju om den här fartkameran som någon hade ställt upp och vem som har möjligheter och rätt att ställa upp den där. Det visade sig att det var en fågelholk, och det kan man ju säga är ett sedelärande exempel. Naturligtvis, en skojfrisk typ, lite sådär teknologstudent betingat nästan. Vikten av att avvakta, vara kall och inte rusa för mycket med första känslan. Ett praktiskt pedagogiskt exempel som kom förbi. Och vi rusade och det var inte så bra. Jaha, och ja, vi har pratat om immaterialrätten och immaterialrättens roll, och Sverige är naturligtvis en framträdande aktör i de sammanhangen. Vi kan ju konstatera att svenska patent- och registreringsverket är en gammal företeelse, och vad har det här ägnats då, eller vad har det syftat till egentligen? Jo, det har ju syftat till att begränsa andra människors beteende i förhållande till det här, den här tanken eller det här begreppet. Och det har man då faktiskt i en danstidning då, som det finns ett bra exempel på hur egentligen tokigt det här är. Kan en koreograf då, kan han liksom patentera ett visst beteende eller rörelsemönster? Kan det vara så till och med att en koreograf ska äga rätt att bestämma vilken muskulatur i kroppen som får användas i kombination med annan muskulatur? Ska man lagstifta om det också? Är det rimligt det här överhuvudtaget? Eller är det här någonting som vem som helst borde förstå nu? Alltså, immaterialrätt är så där. Det är inte det som gäller för samhällets bästa. Det är inte så alltså. Det är det inte. Och vi drog en lans för det här för, ja, inte vet jag, men typ 20, ja, nej, kanske på 90-talet till och med. Det är otroligt märkligt då det här med, för det på den tiden var, handlade det mycket om det här med fildelning, när det var att ladda ner musik då. Det var ju liksom en oerhört grav förseelse då, och det måste ju så att säga beivras big time. Och någonstans undrar man ju då, eller undrade jag då i alla fall på den tiden, att över hur egentligen är det här? Är det så att alla andras rätt ska inskränkas på internet till förmån för att någon ska få göra någonting som alla andra visserligen får göra också? Men alltså, är det inte så att om människor vill tjäna pengar på sin musik, borde inte det vara så att säga deras sak att
förhålla sig till marknaden eller den öppna marknaden eller fria marknaden eller hur man nu vill se det där. Det verkar ju väldigt konstigt det där. Och naturligtvis är ju den här immaterialrätten någonting helt jävla värdelöst egentligen för samhället och för människorna. Man har ju då så att säga anfäktat då under hela tiden då att det här är ju det enda som driver utvecklingen framåt, den teknologiska och intellektuella utvecklingen. Mm. Det är patenträtten alltså. Mm. Man kan få känslan av att det faktiskt inte är så, det kan man ju faktiskt få. Och tänker man efter kan man inte få känslan att det är överhuvudtaget på det viset som de säger och anför. Det är inte så. Faktiskt. Och ja, möjligen är ju då immaterialrätten en del av den prisbildningsmekanism som vi ser omkring oss i världen. Och kanske framförallt nu i den här tiden när vi kan se hur covid-19 och vaccinerna spelar roll för utvecklingen. Och vad egentligen som, vad kostar de här egentligen och vad är rimligt, och är det rimligt att Indien som är kanske en av världens, eller som är en av världens största producenter av vaccin lider vaccinbrist själv, är det rimligt? Skulle inte de kunna koka ihop den här soppan oaktat nu de virologiska aspekterna och innehåller de här grejerna, men i så att säga det immaterialrättsliga, eller ur immaterialrättsliga perspektivet, är det inte, alltså är det helt otroligt att de skulle kunna göra det själva då annars? Nej, det är naturligtvis inte. Det skulle de kunna göra. Och är inte då liksom det ganska tydligt i alla fall att möjligen är det väl så att det här kanske inte är det bästa för allmänheten och samhället. Det här med immaterialrätt. Det kan kanske vara så. Det kan kanske vara så. Och det kommer många människor att bli varse. Och som sagt, det är bra att påminna sig om att det faktiskt saknas definitioner på när en tanke inte får användas fritt alltså. Det är ju lite så. Och det här är ju en kulturell grej naturligtvis. Det är ju, eller rättare sagt, ja det är en kulturell grej. Och det här är ju då en, i det här landet, en rövarmentalitet som har verkat ledande under, ja, sen Axels dagar då. Minst, och förmodligen bra mycket tidigare, bakåt neråt långt förbi 1000-talet. Men vi får ju naturligtvis höra att det är kineserna. Det är kineserna som pysslar med industrispionage och så vidare. Visserligen avlyssnar då Ericsson, Gud och hela världen, och det i diktaturer och såna här grejer då, men de skulle ju aldrig, inte en chans. Nej, och att Sverige är tidigt på bollen, milt uttryckt, när det gäller då den här immaterialrätten och då de två länder som finns främst inblandade efter 1814 och 15 års Wienkongress som neutrala. Det är ju ren slump. Det har ingenting med någon strategisk planering att göra i något som helst sammanhang. De kunde inte tänka ut på det. Tänka ut det här på det viset, alltså det var helt omöjligt. De förstod inte de här grejerna whatsoever, det bara råkade bli på det här viset. Ja, säkert. Det är kanske så eller kanske inte så, helt enkelt. Jaha, i Sverige har vi som sagt hållit på under lång tid, och ja, Obama-Biden-administrationen köpte kroppsdelar av då 24 veckors foster då. Och ja, det kan man ju tycka är lite ja speciellt, alltså det var alltså levande foster då, såna i aborter då. Och i det sammanhanget ska man väl säga att den så att säga övergripande handelsorganisationen för den globala handeln med fosterdelar, det är någonting som heter Planned Parenthood International. Och Planned Parenthood International skapades av det svenska RFSL. Kan man också tänka på. Och eftersom det var de som ändå skapade den så att säga internationella delen, så
ligger ju lite grann i förhållans riktning att Margaret Sanger kanske inte var manusförfattare på det sätt som historien har gjort gällande. Även om hon är Hillary Clintons idol. Men å andra sidan så är ju faktiskt Sverige världens mest Clinton-Soros-lojala land. Och sen får ju en var försöka klura ut hur det här kanske egentligen ser ut då. Ifall det är på det där viset. Men hur som helst, Obama-Biden-administrationen har alltså köpt bebiskroppsdelar då från levande foster. Och sen har man ju då i en inte ringa omfattning också sålt det här vidare. Och det här är ju en hantering som är lite så där. Och man kan säga så här att om man inte fattar att handel med fosterdelar påverkar människans moral och syn på mänsklighet, ja, då är det nog svårt att se någon ljusare framtid, faktiskt. Då är ju kannibalismen förestående mer eller mindre. För det är ju trots allt det är ju det som är mest, eller har högst verkningsgrad i, som födoämne då. Ja, och väldigt gamla djur så där som krokodiler och hajar och sånt där, de äter ju till en inte ringa del den egna avkomman, eller andras egna avkomman kanske till och med. Så är det ju, och det beror ju på någonting. Så. Jaha, och elpriset är 173% högre, och ja, det här med elmarknaden. Det är ju vad det är. Det går ju inte att lagra på det sättet. Så, och elbörser då, vad är det för någonting? Och elcertifikat, vad är det här för någonting egentligen? Det här är en riggning, precis som allting annat. Och man kan väl säga att det är ju en hyfsat imaginär marknad. Det är ju inte så mycket realia i den då, utan det är någon form av förväntningar som gäller som prissättningsmodell i det här. Och det kan man ju tycka är lite tokigt, och alla vet ju att det här har ju blivit faktiskt jättebra sen elavregleringen. Allting har ju blivit mycket bättre. Det har blivit mycket mer driftsäkert, det har blivit mycket mer smidigt, och framförallt det har blivit mycket billigare. Och Vattenfall är ju trots allt någon form av statlig institution. I den meningen, även om det ligger i ett bolag. Och meningen med de här bolagen är ju då att de ska gå med vinst. Och man kan väl säga så här, om syftet är vinst, ja, då är ju det syftet. Men det är ju frågan, är det verkligen det bästa syftet för samhället? Att statliga bolag går med vinst. Det verkar ju väldigt konstigt. Det verkar inte helt rimligt. Faktiskt. Och då kommer den vanliga apskocken och skriker då, det är marxism och det är kommunism och det är ismissis och så lalala liksom. Och nej, det är det ju inte. De flesta tänkande människor vet vad politiska kulisser är för någonting. Vem som har skapat dem i vilket syfte, så det duger inte. Det där är kalanka snack bara. Det är bara att se över sån skit. Och det är klart att själsligt banala människor, alltså filosofiska materialismer, tillbedjare av de yttre betingelserna på det viset, ja, de är ju vad de är alltså. Men det hjälper inte, för det gynnar inte andra, det gynnar inte samhället i stort. Det är någonting som blir dåligt för alla på sikt. Vore det så att det vore så bra, vad fan gnäller de för nu då? Ingen kan väl säga att en så liten gruppering har kontrollerat så mycket inflytande. Det här borde ju vara, Sverige måste i, ur det perspektivet vara i så fall paradiset på jorden. Om vi nu är kärnan i den djupa staten, har aldrig funnits enskilda vinstmaximeringsintressen som har utövat så stor kontroll över så stora delar av planeten. Genom nu då telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen. Och det måste ju vara liksom, och de går ju inte direkt lottlösa ur ett monetärt perspektiv heller. Inte för det spelar någon som helst roll, eftersom man ändå kan skapa pengarna, ja, i princip efter gottfinnande då genom skuggbanksystem och
de här skatteparadisen. Så det är liksom ingen pengar, ingen fråga. Så det är också sådär när man ser den här typen att de ska bara tjäna pengar. Så det, alltså pengar, det har slutat varit en fråga, vara en fråga för rätt länge sedan i de sammanhangen på den nivån. Det är liksom inte modellen helt enkelt. Här handlar ju att man är alltså inne på lagstiftningen i länder och petar och drar. Och det är precis som jag tagit det här exemplet med Baltikum och Knut och Alice Wallenbergs stiftelse och de juridiska utbildningarna. De här juridiska utbildningarna syftar inte till att inskränka det förmånliga i tillvaron för de här enskilda vinstmaximeringsintressena, alltså Investor. Det gör inte det alltså. De gör precis vad de ska. Och därför ser ju så att säga den svenska rättsordningen eller det svenska rättssystemet ser ut som det gör. Och det är ju någonting som har uppmärksammats i omvärlden. Och därför så ser det ut som det gör just nu när det här ska exponeras att just det har varit fallet. Och det här är inte sådär skitkomplicerat. Och vi tycker väl att det är fler som borde försöka tänka lite mer i de här övergripande perspektiven och inte bara sitta och kladda med sminket på grisen då. För det är ingen idé att sitta och gapa, det där är kommunism och det där är det ena eller andra då. Det blir bara lite, blir bara tokigt. Det är ju inte det här handlar om. Det har aldrig funnits någon kommunism och det har inte ens varit meningen. Alltså, det har funnits en kuliss som har kallats för det. Att använda begrepp på det här sättet, det är liksom, det är ett otyg. Helt enkelt, ett otyg över det. Jaha. Vi tycker väl att en vilseledd befolkning som har medgivit ett rättssystem, då har man ju gjort bort sig helt enkelt. Då motverkar systemet befolkningen. Om den här är vilseledda befolkningen alltså. Ja, och så är det ju. Folk förstår ju inte det där. Det är ju lite av poängen. Man måste tänka på ordens innebörd. Man måste vara rädd för ordens innebörd och ifall man misstolkar den. Det är så. Det går inte att vara så lättvindig med de här frågorna. Det är mer noga än vad en otroligt stor andel av befolkningen faktiskt vill och vågar erkänna för sig själv och sin omgivning. Så är det. Det här måste bli bättre, för vi kommer ingen vart annars. Äger man inte språk, då äger man inte så mycket, faktiskt. Kan man inte sätta ord på sina tankar, då kan man inte så mycket med kommunikation, göra så mycket med kommunikationer heller, faktiskt. Det är naturligtvis, det går ju att utveckla och det är meningen, det är det vi håller på med. Den här folkbildningskampanjen som sker globalt nu, det är vad det handlar om. En ökad förståelse, en bättre möjlighet att sätta ord på de egna tankarna för individen. Och det är bra. Och det går bra. Och det kommer att bli jättebra. Men det är inte samma sak som att vi får slappna av. Vi måste öka. Vi måste kämpa. Vi måste göra vår del av det här på den här planeten. Norsk båt, eller båt i alla fall, på grund i norsk hamn jagas i Varangerfjorden. Det här är ju lite speciellt. Det är en trålare som går på grund. Och ja, vad ska man säga? Det är ju i såna här tider. Och som någon gammal sjöbjörn brukar säga så här, att det är ju inte så ofta de tullar in fiskebåtarna. Och det här med omlastning utanför. De flesta som har seglat i handelsflottan ska då ha, enligt uppgift då, ha någon form av erfarenhet när man på båtens sida byter till sig fisk och sen lämnar lite smuggelsprit. Man skulle ju kunna tänka sig att till exempel det skulle kunna röra sig om hantering av annat gods än bara fisk och sprit och utväxlingarna och så. Ja, men det får man ju tänka på i de här tiderna. Och någonstans så blir det lite, ja,
löjligt nu, och speciellt i covid-19-frågan som är en fråga som används för exponeringen av alla de här missförhållandena på olika sätt också. Och nu börjar man ju gnälla då på det här med solidariteten då. Och det är osolidariskt att det här med att folk försöker tränga sig i vaxköerna och så vidare och så här, i den mån det är några jättestora vaxköer. Det kan man ju säga är lite si och så med det, men i alla fall då, principiellt så i folkbildningshänseende eller ur ett folkbildningsperspektiv så är det ju så att man säger så här då, från Expressens sida då, att allt för många kräver att få vaccin omgående, att få gå före i kön, ett egoistiskt synsätt. Nu visar det sedermera att igår i Stockholm till exempel så var det ju, ja, hur många var det, 1100 vaccineringar som var lediga då. Det var inte liksom knappt några som vaccinerade sig, och det är ju kanske säger väl någonting. Men det här går man i alla fall ut då i Expressen och säger då i lördags. Det är ju lite tänkbart. Man vet vad det här är för någonting nu. Man vet vad det ska åt för håll. Det gäller ju någonstans att få det att landa på något annat sätt än rakt ner i en klippa. Men det kommer att slå sönder. Det duger inte alltså. Det är bara så. Och många är väl ganska besvikna över tillvaron, kan man väl säga. Ja, vi kan med säkerhet gränsande till visshet konstatera att den reguljära militära utnämningsdelen i USA då, den är i linje med utnämningen av Michael Flynns bror då. Och ja, där säger då den här nya Pentagonchefen Lloyd Austin att nästa stora konflikt kommer att bli väldigt annorlunda mot konflikterna har varit tidigare. Och återigen, det moderna kriget ser ut som det gör. Det är 80% informationshantering, 15% ekonomi och 5% kinesisk militärverksamhet. Och den här kinesiska militärverksamheten är krympande alltså. Det är inte den stora delen med informationshantering, den är växande. Och ja, kort sagt så är den här ekvationen inte alls vad den har varit längre. Och det kan vi väl kanske tycka att ja, det är en och annan telekriginsats som pågår just nu, kan man säga. Och man kanske inte ser så mycket av det, men å andra sidan så när man väl ser av det så är ju, ja, då blir ju effekterna väl så påtagliga istället. Det sker ju lite grann i det dolda då, skulle man kunna säga, i alla fall går inte att se på det viset. Och återigen, det ger ju ganska vidlyftigt utrymme till de som vill, ja, spela lite utanför verkligheten eller så, eller på ett annat sätt också. Så då får man vara extra vaksam i det här helt enkelt. Vi har en rad olika sådana här operatörer som tycker både det ena och det andra om det här med ägande tanke, och ja, det måste nog redas ut det där faktiskt. Och ja, det handlar ju också om ägande då. Vad kan man äga för någonting då? Man kan äga sina tankar och känslor. Sen blir det ju inte så mycket man kan ta med sig vidare i efter den tiden som den fysiska kroppen är död då. Faktiskt. Så är det ju. Och i vikingarna var ju kanske ett klassiskt snitt på det där som ja, man var väl lite sådär, därför man kan säga att det ligger nog lite tidigare sådär, än tusental, det ligger nog rätt långt bak i tiden faktiskt sådär. Men de var ju faktiskt ganska trevliga med sina manifestationer, eller på det sättet det komiska med sina manifestationer av hur, så att säga, ja. Och med det, å andra sidan kan man ju dessutom säga så här, det tror väl någon det att de har odlat den myten då, för vi ska tycka att det är lite tjusigt med vikingar och såna här grejer. Men hur som helst, man begravde då stora skepp och halva byn och såna här grejer då, för att visa att man kunde visst ta med sig grejer in i Valhall då, eller så, vad man nu skulle med de här grejerna. Ja, och USA säger att Kina måste göra mer för att skydda de här imaginära eller immaterialrättsliga tillgångarna, och det är väl ja, klassiskt i det här läget numera, ett standard modus operandi. Det är
USA som säger och gör dåliga saker och resten av världen reagerar som de har planerat att reagera efter att ha fått USA att göra det här genom då den här administrativa företrädaren, den här underlivsporslin och hans gäng då, eller vad vi ska kalla dem för. Hovrätten säger så här att utredningen mot Lundin får fortsätta. Det här är ju en mycket speciell situation i Sverige och ni vet ju, eller vi vet alla, hur situationen ser ut i USA med det rättsliga systemet eller rättssystemet. Och det är naturligtvis en grej som gäller i Sverige också sedan Axel Oxenstiernas dagar åtminstone. Det är, ja, och absolut sedan 1809 då när Högsta domstolen så att säga klädde av det sista av kungamakten i det här. Det handlar ju om det svenska rättssystemet enligt Robert O'Brien och vi kan väl ta han på orden i den delen. Och utredningen mot Lundin då, Lundinföretagen och Lundinintressen har pågått så länge att de kränker oljebolagsföreträdarnas mänskliga rättigheter menar försvaret. Men Svea hovrätt fastställer nu tingsrättens dom från fjol och ger klartecken för fortsättning på det här. Och det är ju lite anmärkningsvärt och det reser väl närmast frågan om hur egentligen är det med den här åklagarsidan då egentligen, för det kan ju inte knappast vara så att den djupa staten har kommit på att man ska korrumpera domstolarna och man ska ha liksom en massa olika korruptionshållpunkter eller fasta punkter i systemet som så att säga gynnar den egna saken. Men så kom man inte på då att man skulle göra det på åklagarsidan också. Christer van der Kwast till exempel, han har gjort sitt bästa hela tiden helt enkelt. Det är inte så att han är en sån lirare som, ja, det är nog så att han känner till vad den djupa staten är ungefär, eller vad det innebär i vart fall. I det här, det skulle man kunna tänka sig då. Jag menar, cirkusen med Thomas Quick och Margit Norell och de här, den var nog, ja, den Sten Levander och hela gänget där. Det får man nog säga att det är inte så jättetrovärdigt att inte, ja, Christer van der Kwast och Claes Borgström och de här kände varann. Lite på sidan så där. Faktiskt. Det kan man nog inte tro. Detsamma gäller naturligtvis i alla andra de här delarna och ja, det är intressant att se vad Högsta domstolen gör och man kan väl ur perspektivet av att regeringsformen ändå inte är någon regeringsform värd namnet. Det är ju ingenting, det är noll luft. Om ingen vet vad folk är som makten utgår ifrån, ja, vilka är det då som gör vad här? Vad är det för någonting liksom? Det här är ju liksom, alltså juristprosa är ju liksom, det syftar ju till det omvända. Det ska ju syfta till klara rågångar, distinktioner. Det ska ju inte vara löst hållet flum och svammel. Och ändå så står det så där. Det är ju jättebra alltså. Det är fantastiskt, helt enkelt. Och man försöker då i svenska medier göra någon form av översläpning om det är för syns skull eller vad det är för egentligen man gör det. Eller om man gör det för det ska bara se ut som man gör det. Det är ju nu lite oklart för det kommer ändå bli som det ska. Och det finns ingen diskussion i den saken. Det här är ju några grejer som går om och om igen nu här också. Av det skälet att folk faktiskt måste förstå det här. Man måste förstå att det är en skillnad mellan begreppen folk och befolkning. Det ena är någonting som befolkar en yta. Det andra är någonting som är väldigt, väldigt löst hållet och oklart. Och för de som börjar tycka att det kan vara etnicitet och kultur. Ja, men det är väldigt godtyckliga grejer alltså. Det är en helt individuella frågor och ingenting annat. Och då ska varje individ skrivas in då som given underliggande förutsättning för det här indelningsbegreppet. Det tror jag inte blir så lätt faktiskt. Jaha, i Arizona höll jag på att säga. Men ja, okej, i Arizona så är det så att man ökar på takten på den här forensiska undersökningen gäller de här valsedlarna då som har dykt upp och man kör ju då med, ja, ultraviolett ljus och en
säkert en hel hop med andra tekniska grejer för att säkerställa så att säga äktheten på det här. Och det där är ju lite komiskt, men det återkommer vi till. Man gör det därför att nu är den delen som rör då den här elektroniska apparaturen då, eller Dominion-maskinerna, nu är den färdig. Och man har sagt då att det här ska ju vara klart någonstans den 13-14. Och i det, ja, i den omfattningen nu det inte är det, så kommer man ändå genomföra hela i lokaler som ligger i anslutning till de här, ja, lokalerna, den lokal där man håller på nu då. Och Maricopa County är ju en jättestor, ja, ett jättestort county i Arizona då, och det kommer naturligtvis att bli väldigt anmärkningsvärt det här när då det är över 2 miljoner röstande men bara 165 000 där och röstar på dagen för röstningen. Det lämnar ju lite utrymme för, ja, vad ska vi säga, ja, det kan slå lite helt enkelt. Och ja, vi får väl se hur det blir med den saken. Men indikationerna är ju vad de är nu. Och det är väl ingen som hänger läpp av de här som har kännedom om hur utfallet kommer att bli. Så kan man säga. Ja, det här är ju naturligtvis så att då försöker den djupa staten dra till det här på olika sätt. Och det är ju liksom lite, det är meningslöst helt enkelt. Det är ju bara liksom rök och speglar till vilken nytta. Alltså, så mycket kan ju alla som har suttit och väntat i så här många år som vi har hållit på nu, de kan ju ändå klara av att vänta någon vecka till. Det gör ju liksom ingen skillnad. Det kommer att bli som det ska. Hur säkert som helst. Det är fotograferas och det filmas hela tiden allting. Det finns dokumentation på vad det här har varit för någonting. Och så, det kommer inte kunna bli på något annat vis. Och det är tanken också naturligtvis. Är det så att det har varit helt korrekt det här valet, inga problem, och då kommer ju det visa sig, och då är det ju så, och då är det bara att hålla käften i den delen vidare och acceptera det faktum som vi befinner oss inför. Och ja, det finns naturligtvis en hel del annat att prata om då, så det gör ju ingenting, men nu är det så att det här kommer att bli en otroligt stor inflektionspunkt. Inte minst med avseende på mediernas roll i det här, där de har pantat in sig så hårt det någonsin bara går. Och till och med utsett presidenten innan rösterna är räknade, så säger det här är sammanställt och klart. Så det är lite som det är nu. Det är en mycket spännande tid i så motto. Ja, det har en mycket stor uppgift framför oss, och ja, vad ska man säga? Anders Lindberg är ju vad han är i de här sammanhangen. Det är ju ingen, så att säga, figur med annat än läpparnas bekännelse. Det får man väl ändå inse vid det här laget, kan man tycka. Och ja, han är ju då gift med en för detta EU-parlamentariker och aktiv politiker också då. Hon själv har ju varit spindoktor på Sveavägen 68, och ja, det är ju lite udda kanske. Så jag hade ju det, ja, jag kommer inte ihåg vilket dygn det var, men så att säga hade det där. Jag delade ju den här om östrogenhavet. Jag tog upp det förra, men till och med då här att fertilitetsdelen i det här gjorde jag faktiskt. Jag sa det där med grodorna och eller amfibierna och sen krokodilerna då, med så att säga fortplantningsförmågan och det där med östrogenhavet och sådär. Det har jag tagit upp många gånger nu. Och det har Aftonbladet också gjort efter det, och jag delade faktiskt den då med det här med östrogenhavet som ingress, och det tyckte Aftonbladet var helt jävla värdelöst. Och jag fick ju en varning med vändande post då. Och det var ju lite speciellt. Så det kom det något dygn senare då, eller igår då, så går Anders Lindberg ut och säger: jag har fått varning av Facebook för jag har delat Jonas Sima-artikel i Aftonbladet om hur kemikalier påverkar mäns reproduktionsförmåga. Och han har fått 3 påminnelser. Jag fick en varning, kontovarning, och sa att jag delade en till sån här grej. Då var det bort från Facebook sådär. Jaha. Men hur som helst.
Anders Lindberg har fått tre påminnelser nu. Och ja, ska Facebook ha så här stor makt över yttrandefriheten? Känns som att det börjar spåra. Ping Johansson Morgan. Ja, det kan man ju tycka är lite speciellt. Det är väl ändå så att Anders någonstans i det här, han har väl ändå vissa ingångar på de här techföretagen. De har ju liksom möten och kommunikation i så mått. Det är inte precis så som man har sett att Aftonbladet sitter och kritiserar Facebook och att de säger olika saker. Om vi tar till exempel i fråga om då, herr Underlivsporslin och för detta president Trump då. Det är inte så att det är liksom olika versioner däremellan. Det är det ju inte. Techjättarna är ju vad de är i de här sammanhangen. Och det kanske, ja, sen kan man ju säga så här att det här med bildsättningen i de här delarna då, så Anders, han jobbar ju ändå på Aftonbladet då liksom. Är det inte Aftonbladet kanske som, ja, borde inte de vara part i det här då på något vis? Men naturligtvis, det är ju som det är, va. Han försöker ju, om vi ska kalla det för att det är skademinimering, men det, ja, man ska nog snarare se det som att det är folkbildning. Alltså det är för jävla dumt alltså. Och som sagt, man kan säga mycket om Anders i den meningen, men det är liksom ingen, det är en beräknande och, ja, så att säga, han är slukt beräknande, så det är en ful jävel alltså. Så där, så att det är, ja, han vet vad han gör. Han är som sagt, det är utstuderat. Inget och ingenting annat. Han är inte så där naiv dum som han spelar hela tiden. Och det kanske här är det tydligaste exempel hittills på just den saken. Han vet om att han, helt säkert vet han om att han har möten med techjättarna och haft möten i de här sammanhangen. Och folk på Aftonbladet har haft möten i de här sammanhangen. Man har, så att säga, opinionsbildningsstrategier som koordineras. Det är så bara. Ja, vad ska de refusera, vad ska de inte refusera, vad ska de censurera och inte censurera och så vidare. Det är så. Jaha, trots lokala skarpa råd eller skarpa råd lokalt, så blev det fest hemma hos miljöchefen i Blekinge här. Och det var väl lite så där kanske. Det är en donna som har en rätt så rejäl kappsäck med, ja, så att säga, Stockholmsbyråkratiskt innehåll. Och det är väl inte så mycket egentligen. Det blir bara värre framåt natten, skulle man väl kunna säga då, i samband med det här. Och Björn Rosengren, han brukar ju vara lite sådär vidlyft om nätterna, i alla fall i en yngre upplaga nu, så var han ju det, va? Och han gick ju på olika, så att säga, mer eller mindre obskyra lokaler och förlustade sig. Jaha, och det är väl som vi säger kanske också då, det är väl lite gulligt då med idioter som snurrar runt sin egen axel under galgen. Och Björn Rosengren kanske är mest känd för att ha sålt ut Telia. Och nu är Björn Rosengren i Dagens Nyheter och tycker att börsnoteringen av Telia hanterades fel, det av honom själv alltså. Och det kan man väl säga så här, att det kommer i den här tiden, det är det högst det är mycket anmärkningsvärt i vårt fall. Och att man lyckas få då den själva operatören av det här att ställa upp på det här och säga att man gjorde helt fel. Det är inte mindre anmärkningsvärt helt enkelt. Det är det inte. Och jaha, vad ska man säga då? Han säger så här, återförstatliga telenäten. Ja. Ja, återigen, man får höja blicken lite grann och säga, vad är samhällsnyttan? Men vilka nyttosyften ska tillgodoses med den här verksamheten? Vad är syftet med den här verksamheten? Ska syftet med den här verksamheten vara att hålla en given allmän, eller ett givet allmänt kommunikationsklimat? Eller ska syftet med den här verksamheten vara att främst generera ekonomisk eller monetär vinst? Vilket ska det vara? I den meningen så kan man ju också säga att när det gäller den här ekonomiska vinsten, så kan man ju säga att det är ungefär som med gratis kollektivtrafik. Gratis kollektivtrafik skulle förmodligen inte öka bilåkandet. Så är det också. Men det gäller ju, så att säga, att balansera utbud och efterfrågan i de här sammanhangen, och det gör man ju hela tiden på ett sätt som inte folk kanske egentligen tänker sig att det är faktiskt så här det går till ju. Ja.
Och som sagt, när det gäller telekommunikationen så är ju det så att säga ett lands centrala nervsystem. Och själva idén med att ett lands centrala nervsystem ska lyda under enskilda nyttomaximeringsintressen, det måste vi garanterat passera punkten för förståelse av alltså. Alltså det måste folk i allmänhet lätt kunna klara av att förstå. Att det är ingen tillrådlig grej alltså. Det är ingen bra lösning. Så, och ja, vi har kommit så långt nu här. Och det här kommer ju samtidigt då som den här historien med Maricopa County kommer. Och man kan väl säga att den kommer att slå in här med inte obetydlig kraft. Och därför ser vi en rad olika sådana här konstiga saker då. Och svettigt på Södersjukhuset efter militärkuppen i Myanmar, och det kan man ju tycka låter lite eljest eller så, men egentligen så behöver man ju bara konstatera att de här kläderna i de här sammanhangen som skapar den här värmen då, eller värme alstrar så mycket värme då, det är någonting som ja, det har att göra med Mölnlycke helt enkelt. Och Mölnlycke har någonting att, man kan googla faktiskt, ägare Mölnlycke. Så klarar man sig på det, alltså man inte går så mycket längre. Sen vet man ungefär vad man har att utgå ifrån i de här sammanhangen, och så måste man tänka till. Vad är det här för någonting nu? Och vem ju vad och varför? Finns det några kopplingar till Myanmar i övrigt då i de här sammanhangen, kanske? Ja, är det någon som vill beskriva, är det någon som vill säga någonting här egentligen? Finns det fler saker att ta in i den här ekvationen som kanske förändrar förståelsen för verkligheten? Ja, det får man tänka på helt enkelt. Och ja, när kanadensiska polisen stämmer då regeringen för hanteringen av det här med covid-19, då har det gått någonstans även i Kanada som är då en gammal kronkoloni i det sammanhanget och Five Eyes-medlem. Det får man också lägga in i betraktelsen och se och jämföra med vad som händer ur parallella perspektiv, alltså i sekvenserna. Så är det också. Det är också så att finländska staten säljer halva innehavet av SSAB, och det där är någon form av konsolidering, och det handlar om tung industri. Det handlar om att motverka den djupa staten. Det handlar om att enskilda vinstmaximeringsintressen, ja, de ska inte ha lika stort spelrum längre. Så är det också. Det är ganska så klart vem i Finland som bestämmer i de här sammanhangen, och det är kanske dags att Finland börjar bestämma själva. Det har ju gått lite sådär sedan Bo Jonsson grips dagar med den saken i det dolda, och det kommer att komma fram vad som hände långt senare också, och har skett i den långa perioden fram till senare också då, till det här med till exempel Stella Polaris eller Nokia, Ericsson och så vidare. Det kommer att komma fram. Tro ingenting annat i det här. Det är egentligen bara tung svensk industrisanering. Det saneras från den djupa statens inflytande i de här sammanhangen. Och i Schweiz då, det här andra neutrala landet då, där är man jättearga på underlivsporslinets kommentarer om att det är ett skatteparadis. Alltså, de tycker att det är helt opassligt och helt alltså otidsenligt. Okej, vi säger Schweizische Bankverein, och vi säger ja, Basel, vi säger Baselkommittéer och så vidare och så vidare. I det här i all oändlighet. Och ja, som sagt, det är allt ifrån Papandreou-mammor med lite pengar på kontorna. Hon hittar ju några miljarder där då som hon hade och så vidare. Och det är ju inte så jävla länge sedan i alla fall så där. Så att det, och man kan väl säga att tidigare var det inte bättre. Vi kan säga så från mellan 1815 och Papandreous morsa där och stålarna, så kan vi nog konstatera att det har varit lite grann av det där som
ja, underlivsporslinet får skulden för och har sagt nu. Det är naturligtvis orkestrerat, det är regisserat, det är planerat rakt igenom. In i minsta detalj skulle Sickan sagt. Ja, men i alla fall. Det är inga glada miner då. Nej, det är så. Och det är fortfarande inte så särskilt länge sedan som Annika Falkengren åkte ner dit för Investors räkning för att se till att de inte begick några dåligheter. Nej, men shit alltså. Ja. Ja. Sen blir det bara bättre här, för vi börjar komma då liksom fram till igår då. Och där är ju lite intressant faktiskt. För när Aftonbladet då, det så att säga, det eskalerar ju så att säga anslaget. Kraften i anslagen. Och nu börjar man då, kan man säga, så här en dag som igår, då säger man så här, tänk om knäppjökarna får rätt då. Det vill säga, ja, sektmaffian här då, vi alltså. Ja. Tänk om vi får rätt. Det är ju, alltså sen kan man ju säga så här, om i vårt sammanhang så är det ju så att det finns ju en hel del människor som har, alltså kan, ja, ganska yviga idéer om tillvaron och sådär. Det är ju så. Alltså, det är inte kanske, det är inte så kalla, hårda resonemang på det viset. Det är rätt mycket känslanslag på det. Så det kan ju bli lite tokigt kanske mellan varven. Och ja, det är alltså vaccinskeptiker och nyandliga profeter och allt vad det är för något stort för motståndet och sådär. Och man säger så här att i Aftonbladet, och det får jag ändå säga är bland det värre. Tänk om framtiden finner det dystert att det var dessa konspirationsteoretiker, vaccinskeptiker, nyandliga profeter och allt vad det nu är som stod för motståndet. Jaha, tänk om det en dag häpnas över hur snabbt och tyst majoriteter fogar sig i undantagstillstånd som infördes i den heliga coronabekämpningens namn. Och som sagt, det är ju inte jurister och journalister och såna här som står liksom och har fört det här på tal under lång tid. Det är det ju inte, för det här är ju ingenting som kommer som någon slags jävla överraskning. Och ungefär som vi har sagt från början, vi lägger inte något skit i de där virologiska aspekterna. Om det nu är det ena eller andra av i spektrat här, alltså om det är en som en vanlig influensa, värre än en vanlig influensa, lite mindre än en vanlig värre influensa eller whatever liksom. Ja, och så vidare, och vi lägger inte de aspekterna på vaccinet heller i den delen, men däremot kan vi säga så här, vi tror inte riktigt på det här, vi har svårt att tro på det här, men det är lite yvigt igen hur dödsdåligt det här vaccinet är i den meningen, därför att då är det ju trots allt så här att på rent konstitutionell grund så är det då den amerikanska militärens skyldighet då. Och det skulle det vara även om det var så att herr underlivsporslin faktiskt var president på riktigt då. Eller om man är det, om vi tar den hypotetiskt, så är det ju så här att militären har fortfarande skyldighet att skydda befolkningen. Och det här med att i så fall den civila befolkningen i allmänhet blir utsatt för biologiska vapen i den meningen. Det verkar, då kan man säga så här, då är det säkert en och annan, ja, vad ska vi säga, flaggperson då, alltså general eller amiral. Det är en och annan flaggperson som sitter lite pyngligt till, helt enkelt. Och då, det är faktiskt inte så där helt trovärdigt. Alltså den militära underrättelsetjänsten, alltså måste någonstans kanske ändå ha kommit på idén liksom. Någon skulle ju ha kunnat läst en konspirationssida på nätet, för det finns ju många sådana då, och som anför att det här är det ena och andra. Och ja, man får nog säga så här, då har ju i alla fall agerandet från den militära sidan brustit å det grövsta. Så är det också. Eller också är det möjligtvis så att det här är inte kanske fullt så farligt som många vill tro eller gör gällande. Vi lägger inga aspekter på det, men vi kan säga så här, det borde ha varit lite annorlunda reaktioner med avseende på vad som har hänt då nu här, vad har skett om det vore så att det var till exempel ett biologiskt stridsmedel eller vad det nu är klassat som i det här. Däremot kan man ju så att säga med fördel använda det som argument också medvetet, därför att det är ju inte så liksom att den djupa staten kan ställa sig upp och skrika då att nej, det är bara bluff, det är liksom placebo, det blir ju inte så bra, helt enkelt. Då undrar, hur vet du det för det första i så fall? Och varför har ni gjort placebo medicin eller?
Va? Ja, sådär. Så det blir liksom, det är som att måla in en sminkad grisen i hörnet skulle vi kunna säga då, kanske. Jaha, kemikalier minskar fertiliteten, ett återkommande tema, kom igår igen då då. Och ja, det ger ju lite, ja, syn för sägen, det kommer ju, vi har pratat om det i evigheter. Jag för mitt vidkommande hade två gamla kraftsportlegender som återkommande tjatade om det här med östrogenhavet och plasterna och efterlater. Och ja, jag var trött på det när jag hade fyllt 25 kanske, eller så då pallade jag inte med mig det där. Och sen lät jag bli att lyssna på det därför så mycket. Jag fick höra det, det var ett hål i huvudet, ännu större hål alltså. Ja, men ni har tagit upp det många gånger. Och som sagt, Anu Turtiainen är en finne. Jag tycker att ni ska titta lite på. Han är van att stå i motvind och stå ensam. Och det tycker inte jag är något som han skulle behöva göra. Jag uppmanar alla finnar att faktiskt värdera vad han skriver så där rakt av. Och med tanke på de svenska trollreaktionerna när hans namn nämns så... Ja, kan man säga så här. Jag får en viss identifikation för det här sker ju på min sida ofta. Och så. Och de här tysktrollen vi har då och tas med som alla känner igen nu då. De är ju som de är med sin dassiga svenska, som sagt. Jaha, och vi har då den här fina ministern Blinken, eller försvarsministern och Blinken. Han, ja, eller utrikesministern va? Han tycker att det här Nord Stream 2-projektet, ja, det ska läggas ner helt enkelt. Och det tänker han ta med Tyskland den här veckan då. Och det är ju märkligt kan man säga. Kan de inte räkna ut verkligen att det kommer bli jättedålig stämning i Tyskland då. Och alla kommer ju tycka, vad fan ska, liksom, ska amerikanska utrikesdepartementet sitta och diktera vilka villkor som råder för tysk politik, vad är det för jävla skit liksom? Inte ens en överhetsskygg tysk som är nästan lika, ja, så att säga, mjukryggad som en svensk i den meningen. Alltså de kommer inte, det köper inte de. Och man får ju nästan, att inte då Blinken och det här gänget förstår att det blir konsekvenser om de kommer med sådana uttalanden. Kan de inte fatta det? Eller? Så fattar han det. Eller så fattar han det. Det kan vara det ena eller andra. Och då är det ju ett annat syfte bakom ett sånt uttalande såklart. Och det är ju en sak man måste tänka på. 10 år efter Osama bin Ladens död så, ja, vad ska man säga? Var Joe Biden emot den här räden som fick lite dåliga konsekvenser med avseende på det här SEAL Team 6 och vad som föredrog sig då eller vad som hände helt enkelt. Man kan väl säga så här att återigen så har den här herr Durham, han har en roll i det här och man kan väl säga att Hillary Clinton också har en roll i det här med sin e-mail-hantering angående Benghazi och de här förhavandena med dödandet av Osama bin Laden. Det kan vi vara helt säkra på. Och det är ju någonting som inte ligger så långt fram i tiden heller nu. Eftersom det så att säga kokar ihop eller konvergerar då. Det är bra att minnas här och nu faktiskt. Det är mycket som är bra att minnas nu. Ja, och Turkiet och Erdogan. Ja. Termen folkmord. Ja, det måste användas för Washington, inte Ankara. Ja, det kan man ju faktiskt säga då. Mm. Och då ska man ju inte bli förvånad om. Herr Underlivsporslins administration kommer faktiskt med idén att man ska... De håller med om kanske att... kommer nog hålla med om att det kanske är... Alltså det är lite löst hållet det där med folkmord och så alltså. Lite fluffigt. Och eftersom det är ju västerlandets ledande land och sådär, en nation,
land heter det då, heter egentligen nation för det är stambegrepp, men i alla fall, men det beror på hur det är konstituerat också. Ja, hur som helst så är det väl nog bra, kan man tänka sig, kan man ju tänka sig att Biden-administrationen tycker att det är bra att man gör definition på det där helt enkelt. Och där har vi det. Helt enkelt. Om Biden-administrationen förutsätter sig att göra en definition på termen folkmord. Morddelen är i alla fall den enkla delen av det begreppet att definiera. Det handlar om att ta människor av dagar då, företrädesvis då. Ja, det är ju som det är då. Då blir det andra begreppet, restbegreppet kvar, folk. Så. Och då, eller tror man verkligen, är det någon som på allvar tror att just de här utspelen med de här begreppen hela tiden cirkulerande inte spelar någon roll? Trots att vår egen statsminister som, okej, han kan inte misstas för att säga något som är sant särskilt ofta, men i det här fallet så säger han faktiskt det. Det kan få vittgående och långtgående konsekvenser för straffrätten och för de konstitutionella frågorna. Det är helt sant. Och han är ju, och det får man ju samtidigt vara glad för det är ju en av de få gångerna, ja, under våra liv som vi kommer få höra honom säga någonting som inte är helt lögnaktigt. Ja, och ni kommer ju naturligtvis aldrig och kunna gissa då vilka som vittnade i kongressen varför amerikanska trupper måste stanna i Afghanistan för tid och evighet naturligtvis, och ja, vi kan väl säga att det har med Osama bin Laden då. USA may be laid in skulle man kunna säga också, det är lite kul så. Ja, det var ingen som tyckte det när jag höll på med det då, när det hade hänt på nätet, för då var på Aftonbladets sidan och sådana grejer. Så tyckte jag vilken lustigt namn han har, va? Vad fan heter han så där för? Det var ju helt otroligt, alltså konstigt. USA may be laid in. Ja, kan man, så kan man ju heta. Ja, men i alla fall, bortsett från det så. På tal om det här SEAL Team 6, Hillary Clinton och Condoleezza Rice berättade för medlemmarna i representanthuset utrikesutskott att de är oroliga för president Bidens plan att dra ut amerikanska trupper från Afghanistan, och Rice, ja, hon föreslår att USA kan börja eller behöva gå tillbaka in i Afghanistan. Och det här handlar ju om narkotikahanteringen alltså. Och det kan man ju säga är tjusigt. Det är väl lite fint ändå att donnerna ställer upp så här. Och sen har ju då naturligtvis, ja, det är inte det enda de har gjort. Alltså, nu är det riktigt, riktigt, riktigt svårt att tro att det är opinionsbildningsstrateger som ligger bakom de här utspelen. Jo, det är det förvisso. Det är nog opinionsbildningsstrateger, men det är knappast deras egna. Det verkar väldigt, väldigt svårt att tro, faktiskt. Men som sagt, USA may be laid in. Så är det också. Jaha, i Frankrike har då halva befolkningen bestämt sig för att militär intervention för att återställa ordningen, det är faktiskt någonting som är helt okej. Och det där kanske låter lite dumt och så vidare, men det är också så här att den franska konstitutionen och presidentskapet är någonting som är lite speciellt. Och det må ju vara så att då, ja, vad heter det, institutionen för statskunskap på Stockholms universitet kanske inte är liksom den mest seriösa instansen att hålla till på när det gäller att få till sig den rätta beskrivningen av verkligheten, men icke detta förty då, så ja, jag läste väl någon, ja, inte någon, jag läste många eller flera stycken, många i alla fall, kurser i statskunskap också sen gång i tiden, och där var det då en lustig gubbe som hette Olof Ruin då, och var väl inte så där jätteimponerande. Men däremot gillar den här Leif Levins böcker om Sverige 100 år. Den heter numera Sverige 130 år, så länge sedan är det där. Alltså. Och på den tiden heter det Sverige 100 år. Står inte den upp förresten? Jo, den står nog här någonstans. Ja, den står där någonstans tror jag i alla fall. Och hur som helst, då var det så här då att det är en anmärkningsgrej. Man läser massa länder, så här, hur funkar konstitutionen och sådana här grejer då i olika länder då. Och det var lite komiskt så där, för det man, ja,
som lat då, kategoriskt lat när det gäller att hålla på och ta reda på saker så där. Ja, så vill man ju slippa ta reda på massa skit som man inte behöver veta. Det gäller ju att sortera bort, det är ju överintaget som skorpar till det liksom på det viset. Och det gäller ju att kunna hänga upp det på något annat, liksom bara sitta och nöta. Det är en massa grejer som man inte kan hänga upp på annat, och det blir ju inte töntigt sådär. Men i alla fall, en sån grej som slog direkt så här, det var ju att det första man talade om då, det var när det gällde franska konstitutionen, så det liksom, när det gällde makten, alltså presidentmakten, så var den liksom i princip oöverträffad på jorden. Alltså det var ju ja, ungefär på Idi Amin-nivå då, konstitutionellt sett. Men i alla fall, det där var lustigt, och det här tyckte jag var lite märkligt sådär. Och på den tiden hade jag ju en idé om att Västlandet var ju faktiskt en riktigt bra, och sen, ja, allt det där med på kadettskolan, hade bilder på Muammar Gaddafi på och sådär, så det, ja, nitbilder alltså, så det har ju varit lite snett på bollen i de här sammanhangen tidigare också. Det är ingenting unikt, men ja, det är väl det där med den franska konstitutionen, alltså det är nog inte så där jävla enkelt alltså. Och den här idén med att man tar ut skatt från länder i Afrika fortfarande, det är nog kanske inte så där. Hur var det med det där kriget också i Mali? Som vi pratade om förut. Hur var det med det då? Och hur var det där med ABB i Mali? Hur var det egentligen? Det har gått så långt så man får inte dela från ABBs sida om verksamheten i Mali. Är inte det lite konstigt att Facebook censurerar det? Och även om man så att säga gör det för att man måste göra det nu då, så att säga, för det ska se ut som man är mot, och det handlar om en större opinionsbildning också, så är det ju fortfarande som så att ja, det drar ju ögonen åt rätt riktning då. Och det är naturligtvis tanken också då. Det är ju helt otroligt alltså. Och som sagt, i det här landet och speciellt i våran ursäkt, så ja, eller vår heter inte våran, det är ja, det här med att skriva ett namn och ett bolag liksom, det är hela detektivarbetet allt som oftast, och sen har man ju liksom bara, sen har man autostrada. Det kan man ju tycka fler faktiskt borde kunna klara av, men det är som sagt, det är en viljan det kommer an på. Och som sagt, vaccinsalen i tom, och ja, tiotusentals kan vaccineras på en dag, och i Kistamässan där, och det är i princip tomt. Det är ingen som tror på det här. Folkbildningen biter ordentligt. Vi tycker det är roligt med förorterna och de så att säga friska tag, och vi ska nog vara jävligt tacksamma för att vi har den typen av människor hos oss, som faktiskt har blivit tvingade på flykt också. Sen vet jag ju många av människorna, de yngre människorna i förorterna, som har faktiskt ett rätt så jobbigt problem, kan jag tänka mig. Alltså det är lite speciellt verkar det vara där med föräldradelen i de där, så som alltså föräldragenerationen 50-60 år där, så där. De tycker att de har rätt bra materiellt här alltså. Så de är inte så förändringsbenägna så det stör liksom. Och ja, det är klart att det är ju så det går till, va? Det är bröd och skådespel. Så är det ju. Men den yngre generationen förstår att det är så. Och sen får man ta det med lämpor helt enkelt. Och ja, det är ju intressant att se hur det här går igen. Och det blir ju lite speciellt faktiskt när kusinerna Wallenberg är i Dagens Industri, och dessutom är det ju ingen mindre än det monumentala stolpskottet PM Nilsson som skriver artikeln. Och de här två själsliga giganterna Marcus och Jakob, det är väl kanske, om man ska säga så här, att när det gäller psykosocial välfärdsnivå på en geografisk yta, då är inte jag helt säker på att det här är de som är bäst skickade
att uttrycka sig i termer för allas bästa. Och det är en mycket, mycket snäll beskrivning, vill jag påstå. Marcus Wallenberg, det finns en baksida också. Den socioekonomiska aspekten tror jag blir ett stort diskussionsämne. Hur mår folk själsligt? Och förändringen är påtaglig för oss alla. Även bland kunder ser man ju att digitaliseringen och epidemin gör att de utvecklar sin relation till företagen på ett annat sätt. Banker och detaljhandel till exempel. Inom utbildningen har kombinationen av pandemin och digitaliseringen ändrat på väldigt mycket. Det kommer inte att försvinna. Nej, det kan man väl säga. Men det där får man nog uttrycka som väl valda delar av hela beskrivningen av verkligheten. Väldigt liten del till och med. Det finns en hel del till att tillägga. Man kan säga så här att den moraliska spänsten hos de där två, ja, den är guldgrävarspänster helt enkelt. Inte så mycket annat. Och ja, som sagt, den socioekonomiska aspekten alltså. Hur mår folk själsligt? Mm. Ja, det beror nog på hur själen är konstituerad, kan vi utgå ifrån. Mm. Och då är det inte exakt säkert att det är den där versionen som ska användas i något som helst exempelsammanhang annat än avhållsamhet. Så. Men det blir naturligtvis bara värre framåt natten då. Och för att göra det tydligt, i Tyskland så har då tyska underrättelsetjänsterna satt då covid-19-förnekare under bevakning. Ja, det är som sagt, det är ju så att säga en nivå där också som är lite speciell alltså. Och det krävs naturligtvis en viss psykosocial konstitution på befolkningen, eller disposition på befolkningen, för att så att säga ge utrymme för sådana här bravader som händer då på 20- och 30-talet. Visserligen hade man, alltså, krattar man manegen för det här länge. Det var ju liksom, redan Versaillesfreden var ju så att säga någonting som var ägnat att rasa, va, och bereda väg för framväxten av den här politiska rörelsen då, som Nationalsocialistiska Arbetspartiet innebar, och det här Hitlerprojektet då med sina ariseringsvarianter och de här rasideologiska varianterna. Och ja, det är ju vad det är för övrigt då. Det var ju finansierat av Rockefeller Foundation på den tiden, och Kaiser Wilhelm-institutet och Ernst Rudin, som hade jättemycket kopplingar till Sverige och Svenska Rasbiologiska Institutet. Och ja, det finns en annan bok där uppe någonstans då, Maja Hagerman då, i alla fall Rena landet, den är rätt bra faktiskt så där. Om man använder den kontextuellt, så man sätter in den i det här sammanhanget, då får man liksom lite intressanta kopplingar, vilka individer som rörde sig i vilka rum under vilken tid då, så där. Det är lite bra så där faktiskt. Den är faktiskt läsvärd, och det är ju många som skriver om det där med att ni vill gärna ha boktips, och ja, som sagt, vem kan man lita på? Wilma Grell bör alla ha läst också. Det är bra pryl. Han är ju ändå en riktig sån här, ja, paladin för den djupa staten, så ja, det är skademinimering big time, och han måste ändå skriva över hela tiden. Och han skriver bort sig mellan varven också, så det är kul. Ja, ingen realekonomisk deflationsbaserad stagnation hos Warren Buffett. Han ser väldigt påtaglig inflation just nu. Det tar bara inte slut. Nähä. Men ja, huspriserna är som sagt på topp, och det är aktiepriserna också. Och ja, industrin och så vidare, ja, den är ju exportberoende, går i så fall bra, men i övrigt går den ekonomiska verksamheten, ja, den går som den går helt enkelt. Det är stagnation beroende på deflation i realekonomin. Men som sagt, det blir ju lite för många ord för de här att förstå. Vi andra tycker att det är lite skojigt helt enkelt. Det är folk som tycker det är roligt att så att säga gå tillbaka och titta på de här föreläsningarna och också se hur mycket man förstår av dem en lång tid senare, och sen när man lyssnar på dem andra gånger så förstår man mycket mer och kom på att det sägs ju mycket andra saker och mer saker och djupare saker än vad man kanske uppfattar första gången då, efter ett tid då man har varit med i det här. Och det är ju någonting faktiskt värt att göra.
det är bra. Och när Alex Schulman, som ändå måste tas för att vara en... ja, det är ju en mediafamilj, så att säga. Det här ligger ju långt bak, det ligger en bit bak i tiden helt enkelt, i några generationer till och med. Så att, ja, snart skiter vi helt i myndigheterna och ja, det är ju lite speciellt får vi säga. Och ja, han kommer ju inte undan sin historia heller, och ja, det är väl mer som när råttor tvingas lämna skeppet för att söka sig mot land. Det är vad vi ser framför näsan nu. Om de sen är försedda med stackel som är radiostyrt eller inte, det får vi ju, så att säga, det kommer vi att märka. Så som sagt, det är ingen skillnad på folk och folk, men det är geografiskt grundad eller betingad skillnad på folk och en befolkning. Det är en detalj som många struntar i av olika skäl. Vi har tjatat om det här med fluoret och fluorets inverkan på så där, det neurologiska systemet i kroppen. Och ja, det är ju så att signalverkan blir förändrad av det här bedövningsmedlet eller nervgiftet eller vad man ska kalla det för. Det är någonting som folk har hållit på med och klagat på länge, och det kommer tillbaka upp nu, och det är ju lite speciellt, precis som det här med fertiliteten. Det handlar om det mänskliga endokrina systemet, alltså hormonbalanserna, och de här hormonbalanserna har faktiskt en lite sådär halvlustig eller olustig, skulle man kunna säga, koppling till de politiska rörelser som vi har sett växa fram under de senaste årtiondena. Det är lite sådär halvtråkigt. Och vi kan väl säga så här att det här med feminismen och de delarna har nog rätt så bra bäring på de här frågorna också. Och det är ju så, det här med könlös fortplantning är ju vad det är i grund och botten. Så, och ja, någon kan ju ha tänkt till där, om man säger så här, och istället att när vi pratar om det här med Planned Parenthood och vi pratar om eutanasin och vi pratar om rasbiologin och alltså familjen Myrdal som sociala ingenjörer och de här grejerna. Man, ja, kan väl nästan tänka sig att om de klarar av att planera så långsiktigt redan då på 30-talet, så det kan ju vara så att man har tänkt lite på de här frågorna också med, ja, RFSL och Pride och tusen kön och whatever. Ja, och då är det ju inte alls lika farligt med den här typen av frågor om vad då liksom. Kemikalier liksom. Mm. Det, ja, ja. Det är passivisering som gäller då alltså. Och sagolandet som är fyllt av enhörningar är ju alltså Sverige då. Och ja, på tal om fertilitet då, så from Spotify to Minecraft, Sweden proves fertile ground for unicorns. Ja, enhörningar, det är ju vad man kan kalla för luftslott också, med ett annat ord. Det är ju inte så mycket mer om egentligen. Det är ju mer sällan man hittar dem, och den här skattkistan vid regnbågens fot och såna grejer. Det är ju ovanligare än man tror helt enkelt. Och de här bolagen är ju luftslott rakt av då. Och ja, någonstans så kommer det här att... ja, gummit kommer träffa asfalten och då tar en jävla fart åt ändra hållet, va? Och det är förmodligen inte mer än söderut det handlar om. Visserligen är det ju the sky is the limit fortfarande, men det vänder, som man säger, då vänder ordentligt. Ja, ja, det är otroligt otrevligt naturligtvis när, ja, eller så att säga, läkarvetenskapen, men i alla fall
vetenskapsmän hittar 27 000 läckande tunnor med DDT. Det är nästan som BT Kemi där. Alltså. Nej, men okej. Okay. Och det ligger på havsbotten nära Los Angeles. Och det är ju inte så kanske bra för miljön där. Och det är lite dåligt helt enkelt. Här i Sverige har vi en hel del sådana här företeelser också. Inte bara BT Kemi då, utan det har faktiskt hänt lite fler grejer. Och som fortfarande faktiskt inte är... Ja, på något vis, det är definitivt inget ansvar utkräft. Nu har man i och för sig bytt bolag 100 gånger då, så att säga, för att rättsligt ansvar ska i alla fall inte kunna utkrävas. Och det är naturligtvis, de här bolagen är ju, så går inte att sätta ett aktiebolag i fängelse på det viset. Så det finns ju liksom inga sådana straffrättsliga påföljder. Det är ju vitesbelopp, och som sagt, svensk skadeståndsrätten är ju unik då av en anledning naturligtvis också. Mm. Och det är samma anledning som inte går att fälla fiskögat för muter av Gulnara Karimov. Och det handlar om det svenska rättssystemet det också. Hur som helst, det låter ju nästan lika dumt det här som i Sundsvall, där det ligger några 10 000 tunnor kvicksilver dumpat några 100 meter ut i havet från kajkanten. Det är ju faktiskt riktigt speciellt. Och vilka bolag det här är naturligtvis helt givet så här. Och det är bara att googla lite och se vad man hittar. Och man hittar precis det gamla vanliga som man alltid hittar. Och ingenting annat. Det är Bycklar afton här om, vad är det för någonting då? Det är, vilken dag är det? Ja, det var, är det den femte va? Är det, tror jag, i övermorgon. Ja, då är det Bycklar afton i alla fall. Och då ska estradören och schamanen Åsa Nisse bjuda hem. Hemma hos Riksbanken. Och det är ytterligt oklart alltså. Vad är det där för jävla dumheter? Och där kan man säga så här alltså. Det, man ska nog inte utesluta för att det där fan kan vara rena showen alltså. Man måste nästan titta för att se. Ja, hej, jag heter Stefan Ingves, säger han. Och står sig, liksom, står draperad mot någon, ja, finsk sån här. Ja, vad heter den jävla designen nu? Jag kommer inte på. Ja, i alla fall. Han står där och hänger på en stol i alla fall. Och det är ju lite speciellt, faktiskt. Det är lite allt då heter han förresten. Designen alltså. Ja, hemma hos Riksbanken alltså. Hej, jag heter Stefan Ingves. Ja. Ja. Men då har det fan gått långt alltså. Nu, alltså du ska mys hemma hos Stefan liksom. Och det är, ja, han jobbar säkert mycket, inget tvivel om den saken. Så det kanske är hans andra, eller hem då. Ja, eller whatever. Ja, alla hajar i alla fall, det där är ju liksom, det har inte någon sett förut helt enkelt. Och vi befinner oss så här, i en tillvaro nu som på något sätt föranstaltar att nu måste man göra saker som man inte gjort förut. Och anledningen till att man gör en sån där grej, gör ett hemma hos reportage liksom, sådär, mys med Steffe liksom. Eller mysa med Nisse. Det vet inte jag exakt hur man har tänkt sig där då. Han ska göra liksom en sympatiskapare här på något vis. Och folk bara, det är lugnt alltså. Det är okej att du har hållit skenet uppe för ett bedrägerisystem. Och vi har blivit plundrade in på bara benknotorna i generationer. Det är helt okej alltså. Alltså, vadå? Kan man få fika eller? Ja, sådär. Ja, men det där är lite speciellt. Och ja, han tillhör ju samma fina gäng då så här. Och SvD gör ju faktiskt... någonting idag kanske, ja, eller igår var det där då. Miljardsvindleri, 6 var priset för svenskt bistånd. Det här är ju någonting helt otroligt, att utsatta kvinnor i Ghana har tvingats till under 10 år då. Och ja, det här med SIDA och utrikesdepartementet och den verksamheten som har bedrivits i de här sammanhangen, den är ju helt fantastisk. Och där har vi den här samordningsministern eller bidragsministern då, som kommer in i det här återkommande nu. Det där går tillbaka, det kommer flera gånger under det här dygnet som var då från igår fram till idag. Och ja, det får man nog anta har en viss given grund. När det gäller Dagens Industri så är ju det vad det är som mediekanal betraktat givetvis. Och den här, ja, vad ska man säga, PM då, det är inte promemoria utan Nilsson, han är ju som han är. Och de här den här intervjun med familjen Wallenberg, med kusinerna Wallenberg, det var, ja, det är vad det är. Och det är som
Så, men det blir liksom ännu värre då, för nytt internt bråk skakar Ekobrottsmyndigheten, och en anställd på Ekobrottsmyndigheten och försöker DI då, de måste ju spela lite på båda, de måste sitta på två stolar här nu, och då måste de visa då att det faktiskt, ja, det finns två sidor av det här då, då. Och nu är det väl så här någonstans att Ekobrottsmyndigheten är inte den myndighet som har tagit flest kursmanipulerade bolag inom den finansiella branschen. Och då kan man säga att det är Finansinspektionen som ska göra det då möjligtvis. Men det här är ju någonting där rågångarna är inte oklara. De är helt enkelt obefintliga. Det är ett jävla gytter och det är helt uppsåtligt skapat på det viset. För att inte fiskögat ska kunna bli fälld för doping, höll jag på att säga, men för mutning av Gulnara Karimova, för att ha mutat då, ja, sådär. Och ja, jag vet inte exakt, det där kommer tillbaka hela tiden, och många tycker ju att hon är väldigt dålig, den här Monica Rodrigo, men här, hon är ändå inte så gammal i gamet, och man kan säga så här att från den 10 november 2019 så är ju kanske så att säga den internationella öppna entusiasmen för svenskt myndighetsmissbruk eller myndighetsbruk, men det är ju missbruk bara, så det är inte det, men ja, då är inte de kanske lika imponerade längre, de är inte lika återhållsamma, utan nu får det liksom, och där kan man väl säga där någonstans så har det nog brutit rätt så rejält, och det har det förmodligen gjort en bra stund innan det, med avseende på Swedbanks tvätthärva, Swedbank SEBs tvätthärva och de här grejerna. Alltså det är ju någonstans i det här är de här myndigheterna helt värdelösa alltså. De har inte gjort ett jävla skit alltså rätt. Och det är amerikanska myndigheter som påtalar det här. Ja, det är Bill Browder som anmäler Swedbank till Ekobrottsmyndigheten. Jaha, vad konstigt. Det kanske någon skulle reagera lite på i det sammanhanget. Ja, men det tar sig i alla fall. Ja, Hillary Clinton alltså, om Joe Bidens första 100 dagar. Han får stort A då, och hon är snål med betygen alltså, säger hon. Så han är fruktansvärt bra. Och ja, han har förkroppsligat vad en president ska innebära för amerikanskt vidkommande enligt henne. Och så sitter hon och så att säga strör superlativer över herr underlivsporslin, och det kan man väl säga i det här läget när hennes popularitetssiffror ser ut som de gör inte nödvändigtvis innebär ja, någon större förbättring för herr underlivsporslins vidkommande när det gäller opinionen, så kan man misstänka det i alla fall, men det kan vi ju lämna därhän så länge, det kommer ändå visa sig, och det kommer inte spela så stor roll vad det lider heller, utan det är som det är med det här valet och herr underlivsporslins göranden eller förehavanden i den presidentiella rollen, ska vi säga, om vi inte säger administrativa företrädarskapet. Ja, ja. Gud är inte religion, men ordet språket är allt, eller allt, ja, därför finns Gud bara i oss själva, de här termerna måste man fungera på, och Johannes evangeliet är lite bra det här att läsa igenom och fundera på om det möjligen kan finnas en semantisk underton eller kontext i de här sammanhangen som handlar om ord, som handlar om Gud, som handlar om Gud är allt och så vidare. Gud är inte religion, men religion kanske är en del av Gud. Ja, och så vidare. Det här är också viktigt, det är samma sak, det är språket, det är språkvården, de här grejerna. Det finns en anledning till att man har reviderat de här böckerna hela tiden, och som vi har sagt 10 miljoner gånger snart. Det är upp till var och en att tro på vilka föreställningar eller vad som helst och hur som helst. Så länge det inte skadar andras lika rätt i det, eller den saken. Jaha,
Ja, grattis kungen, du är bra för demokratin. Det där är ju lite speciellt alltså. Det kan man ju säga att han är bra för demokratin då, för det vi har kallat för demokratin, som aldrig har varit någon demokrati, det håller ju på att rasa samman, och på så vis finns det i alla fall en möjlighet att det kan införas någon form av demokrati, alltså utifrån en tillräckligt medveten befolkning som fattar långt mer välgrundade beslut än vad som är fallet idag, när alla sitter och tittar på en person och egentligen ingen tänker själv alls, alltså, eller alla tänker lika och då tänker ingen själv. Ja, så, och ja, han saknar ju då totalt ledaregenskaper, kanske han är omedveten om, men det gör han i alla fall, och därmed omedveten medverkar han till den djupa statens sönderfall och befolkningens uppvaknande. Det är ju faktiskt, det gör han ju riktigt bra. Men ja, så att säga, ledarskap eller ledning är vad det är i det här. Och det är ju inte vad kungen egentligen ägnar sig åt. Så om han har varit bra för demokratin, ja, det kan man väl säga så här, att efter 1809 så har det inte varit så mycket med det här överhuvudtaget, utan det har ju varit en glans och glitter kuliss för att hålla befolkningen beundrande och på mattan helt enkelt inför överheten. Ja, och det ska man väl inte vara så vanvördig som man säger, men så är det nog i alla fall helt enkelt. CNN är en trevlig instans naturligtvis, och ja, de börjar då backa på sina påståenden om olika saker, och det blev lite fel här, och ja, allt det här med att stödja eller utgå ifrån anonyma källor och så vidare börjar spåra ur här nu, och då måste de backa för att inte tappa hela trovärdigheten. Och ja, vi konstaterar att det här 130 miljoner i coronastöd till Attendo, miljöbonus till toppcheferna. Och det är väl lite speciellt också. Den opinionsbildningsmässiga succén är ju given såklart. Alltså alla glesbygdsbor kommer, som tycker att det är eftersatt omsorg och som kommer från en region som saknar tillräckligt underlag för etablering av dessa vinstmaximeringsintressen, de kommer att tycka att det här är jättebra, att de har fått mycket bonusar och, så, och att det blir ännu sämre i glesbygden också sådär. Och ja, och det är väl ja, lite sådär halvpinsamt att se. Det är ju som ingen som tror att det där är något annat än vinstmaximeringsföretag, så vadå liksom. Och det var väl inte så att den här vd lämnade tillbaka några pengar till befolkningen eller sådär, så att jag vet fan. Det var väl så att det var enskild nytta som var drivkraften, och därmed så var det vad det var helt enkelt. Jaha, och det här är ju lite lustigt. Sluta skämma ut vårt land, skriver vi. Det handlar om att Sverige planerar att skänka 1 miljon doser av AstraZenecas vaccin till det internationella vaccinsamarbetet COVAX för att bistå det akuta behovet av vaccin i världen. Det säger biståndsminister Per Karlsson Frid, Miljöpartiet, i morgonstudion i SVT. Och det här är ju lite udda faktiskt, för det är samma lirare som har hamnat i vädret igen då här när det gäller de här tjejerna i Ghana som blir utnyttjade av SIDA. Och faktiskt, det är, ja, på tal om biståndsminister i ropet och den globala institutionaliserade korruptionen, Stockholmsbyråkratin, så föreslår vi att ni läser den här texten då som vi delade med det här. Och att rädda misslyckade industriprojekt med skattepengar, det är ju inga, ja, det är nymodigheter som metod i sammanhang, så här Bye Bang och allt sånt här som har varit. Alltså det är, ja, eller Volvo-bilar till, ja, Nordkorea och sånt där, och gissa vem som har betalat i slutändan liksom. Menar man att Volvo inte fick betalt för bilarna? Jaja, men okej. Okay. Och Bye Bang gick med plus då. Alltså. Ja, hur som helst. Per Olsson Frid, Miljöpartiet alltså, minister för internationellt utvecklingssamarbete, alltså biståndsminister, reagerar som bekant därför stark på den här hjälpen. Skandalen i Ghana, och man blir så otroligt upprörd och förbannad när man hör att det finns människor som utnyttjar utsatta så här. Det ska vi aldrig någonsin acceptera,
Och varje organisation måste jobba hårt så det inte händer under deras ansvar, säger han till SVT. Jaha. Och den här skandalen i Ghana är inte precis det enda exemplet på missbruk med givarbidrag inom just den här globala fonden då. Och det finns tiotal utredningar som har gjorts de senaste 2 åren bara, och de avslöjar korruption, massbedrägeri, luftfaktur och allmänt svindleri. Här har vi några exempel som till och med SVD har varit tvungna att ta upp. Det är till exempel i Pakistan då, och då kan man säga så här. Bland de här platserna eller länderna så ska man då med fördel ta platsen och namnet eller på landet då, eller så här. Och så lägger man det med vissa givna globala företag helt enkelt, så behöver man få ungefär vad det här handlar om. Mm. I Pakistan har flera miljoner dollar som skulle gå till tuberkulossjuka svindlas bort på luftfaktur och sjukhusfiffel alltså. I Nigeria har över 3 miljoner dollar som skulle betala sjukhus smusslat bort genom påhittade leveranser av utrustning samtidigt som ansvariga levt lyxliv som inte motsvarar deras löner. I Sierra Leone har givarmedel som skulle hjälpa AIDS-sjuka svindlas bort i överdebiteringar. I Indonesien har anställda vid hjälpprogram tvingats betala delar av sina löner till chefer för att behålla jobben. I ett annat fall dokument, hårddiskar och mejlväxlingar förstörts för att försvåra utredningar. I ytterligare ett har miljonbedrägerier pågått i 3 år utan att rapporteras. Hur ska man se på det här missbruket av internationellt bistånd som delvis kommer från våra svenska skattepengar? Jaha, ja, det kan man ju tycka är någonting man borde ta lite mer fasta på från myndigheternas sida. Det gör man alltså inte, och då undrar ju vän av ordning, vem är det egentligen som gör det här möjligt? Man kan tänka sig Ekobrottsmyndigheten borde väl rimligtvis, nu finns det inget tjänstemannansvar, så att säga någon trolöshet mot huvudman i den delen är väl kanske inte sådär jättelätt att så att säga bibringa som rättslig grund för att väcka talan då, eller skadeståndstalan. Det tror jag är svårt alltså. Och ja, det är ju liksom någon fråga om ja, ren och skär, alltså man har stöld och sådär, alltså andra alltså, sådär brottsrubbelsen, det är jättekonstigt där. Och det är naturligtvis med flit, alltså för det inte ska gå. Och det är därför SIDA och UD har hållit på som de har gjort, och därför det har varit möjligt. Och då är frågan, vilka är de här möjliggörarna då? Givetvis var det kommer ifrån, det vet vi ju alla då, och så vidare. Och det är de här gamla vanliga intressena då. Men hur långt ner är det? Ja, det är tillräckligt långt ner för att man inte på handläggarnivå ska börja agera och adressera de här problemen, för det har ju pågått under väldigt lång tid, som till och med SVD är tvungna att erkänna nu de här dagarna. Och det här är ingenting som omvärlden har missat. Det är ju liksom inte så att ja, Telia och Karimova, eller Fiskögat och Karimova är liksom den, nej, så är det ju inte. Det här är ju liksom Stockholmsbyråkratin är vad den är, alltså de som inte fattar det fortfarande, de får väl, det är inte vet jag vad de ska göra, men nu börjar det bli bråttom att fatta här helt enkelt. Annars får man ju liksom finna sig och bli offer för att man inte fattar det. Det är bara så alltså. Jaha, och ja, det är svårt alltså. Ja, det är bra med utredningar och görs av misstänkta missförhållanden, säger man då från, ja, olika håll här. Men sen går bollen tillbaka till svenska biståndsansvariga och ja, jag vet inte. Ja, SIDA skyller på UD, UD skyller på SIDA givetvis. Ja, bistånd får inte användas som verktyg för exploatering av människor. Att SIDA eller UD inte fångar upp eller reagerar på larm kan tolkas som ett etiskt villkorslöst bistånd. Ja, på SIDA reagerar man så här på den här kritiken om missbruk av svensk bistånd. Att korruption och missförhållande upptäcks är bra. Det är totalt oacceptabelt att de allra mest utsatta blir utnyttjade på det här viset. Men att Sveriges stöd till globala fonden kommer från UD, inte från SIDA. Så det är grejen. Alltså, SIDA följer upp bistånd som kommer från oss. Inte det från andra givare, säger Fredrik Sperling, pressekreterare vid SIDA. Det är jävligt otippat. Det är lätt Stockholmsbyråkratiskt. Alltså. Eller man brukar säga, vi motser den oberoende utredningen. Ja, och sådär. Håller det på. Att vi upptäcker, det blir bättre naturligtvis. Då har vi då biståndsministern själv då, högsta hönan på skithögen då, för det är väl inget upp det där. Alltså. Okej, okay. Att vi upptäcker detta är tecken på att systemet fungerar, säger Per Olsson Frid, Miljöpartiet, minister för internationellt utvecklingssamarbete. Ja, han är biståndsminister också. Ja, vad fint. Då vet vi. Ja, sådär. Och man kan ju bara liksom, ja, och man har
Dessutom, ministern Per Olsson Frid framhåller att Sverige beslutade att ge 10 miljoner kronor till Transparency International för att öka medvetenheten om biståndssvingleri. Ja, vi får ställa frågan, fick Per Olsson Frid en hacka själv då i kickback eller för att hålla på formerna så att säga? Ja, men ja, på det på den här nivån det här håller på alltså. Och det blir ju inget bättre alltså. Det beror på att det är ju enormt utbrett. Och man skulle ju kunna tänka sig då att i det här läget att någon aktör inom ramen för det politiska etablissemanget skulle ju faktiskt, det skulle vara klädsamt om de gjorde det, om inte annat för sin egen trovärdighet skulle, att de inte adresserar de här frågorna som ändå kommer upp nu internationellt. Ja, det säger ju faktiskt bara vad det säger. Och är det någon som är så jävla dum så den tror att det är värt att engagera sig i den här inrikespolitiska sandlådan som inte betyder ett skit för någonting, ja då får man väl tro det då. Ja, och det är möjligt att svenska befolkningen behöver då en lärotid då för att förstå att det är ingen idé ytterligare. Det räcker inte med att hålla på sin hattar och mössornas dagar alltså, utan det måste ha mer då i så fall. Men vi får hoppas att det faktiskt snäpper till så här lite grann. Alltså. Ja. Ja, och så kan vi väl säga så här att det är ja viktigt det här alltså att man som Per Olsson Frid då ja, håller den här kulissen lite levande naturligtvis, och det kan man ju säga att han gör med den äran alltså. Alltså alla ser ju att den finns nu och alla vet att den är, det är ju helt jävla idiotiskt alltså, och det är ju som man ja, som Conny sa liksom, vilket jävla geni liksom. Ja, det är så dumt så det är svårt att säga att han är korkad. Han, alltså, han kan ha svårt att andas. Han kan ha svårt att andas. Det är, ja, det är mycket svårt att tro att han är så där dum i huvudet att det blir så här. Och ja, det är ju mycket av de här grejerna som, ja, Sverige fryser till organisationen UNAIDS 2018 under biståndsminister Isabella Lövin efter anklagen om sexuella trakasserier då. Jaha, det är naturligtvis hedervärt, och det återuppstods dock det här då biståndet när det byttes minister då och sådär. Och då var det ju en ny minister, då var det inte alls samma sak längre, då kunde de fortsätta med det där och som de hade hållit på med alltid då. Så de bytte bara lite ministrar och ansvariga och frös biståndet lite ett tag då. Det var kanske veckan innan valet och sen veckan efter var det på det igen då. Och folk bara, de har fixat det där nu liksom, nu är det ju ny regering, nu är det helt andra prylar alltså. När Sverigedemokraterna kommer till makten, då jävlar alltså. Då blir det åka av för investerare alltså, satan. Eller inte. Nej. Och ja, det är lite sådär komiskt nästan, eller tragikomiskt i vart fall. Och ja, många måste nu liksom på sig det här och sig själva, hur tror de att det här landet ser ut alltså. Det här är ju saker som man ser i internationella medier, det står till och med i svenska medier nu, och det beror på att internationella medier har uppmärksammat det här och internationella krafter har påpekat att det är inte lämpligt att svenska medier inte tar upp det här nu, så nu tar ni upp det här, eller också finns det ett annat alternativ för det här. Och sen så säger man då att då händer någonting som ni tycker är mindre positivt än det som sker när ni tar upp det här själva. Så. Och det kommer naturligtvis vara asymmetriskt. Och då återgår vi till då kusinerna Wallenberg och deras ja, profetior i de här olika sammanhangen. Och det här är ju två moraliska föredömen av rang naturligtvis. Två själsliga giganter. Det är, ja, vi har då i Sverige en, vad ska vi kalla det för? En, ja, ökad psykisk ohälsa bland barn på ungdomshem enligt Aftonbladet idag i morse. Det kan man ju tycka är speciellt. Och ja, vad ska vi säga om vi ska tro på de här två tralljökarna, eller moraliska tralljökarna då? Då kan vi väl säga så här då, och om de bara får förvaras av enskilda och strikta ekonomiska vinstmaximeringsintresse kommer den sociala välmågan säkert att gå i taket tror vi. Alltså, det måste ju vara det. Det tror jag är en bra lösning.
Det tror ju de också säkert. Man skulle kunna tänka sig i alla fall. Och ja, då kan vi väl privatisera kriminalvården på en gång så Investor kan få ner lönekostnaderna då när de åker ur andra länder då som de har exporterat då produktionen till. Då kommer ju den arbetskraftstillgången vara minst lika god som den var utomlands då, särskilt i Tyskland då, ja, under andra världskriget för Investors vidkommande. Om någon trodde det var något nytt under solen så var det inte det alltså. Ja, nu ska vi vara lite mindre spydiga kanske. Ja. Men det går kanske inte att vara lite mindre spydig för Magdalena Andersson kommer på tapeten. Och jaha, vad ska vi säga? Regeringen vill mäta valfrihetens pris, säger Magdalena till Aftonbladet. Jaha, har privatiseringen av välfärden kostat mer än den smakat? Ja, det där är ju ett tema som nu är på tapeten och det här är ju liksom någonting som inte alla har riktigt, ja, de har inte tränat sin förmåga att ta till sig den här typen av frågeställningar riktigt och tänka sig vad som egentligen finns i den ena vågskålen i förhållande till vad som finns i den andra. Ja, och ja, hon tycker då att det här med, ja, avregleringar och privatiseringar, så det har ju varit ganska bra sådär och vi har lite svårt att tro på att hon verkligen tror att vi ska ta till oss det här. Ja, vad hon uttrycker då till det nominella värdet då. Men för det är ju faktiskt, måste man ju vara helt körd i skallen för att tro på det där. Och ja, och man kan väl säga så här att nämn en enda åtgärd som har lett till förbättringar för samhället och medborgarna i de här sammanhanget, alltså avregleringar och privatiseringar. Det är ganska lätt att se att det har blivit lite dyrare, det har blivit lite sämre och så vidare och så vidare och så vidare. Och sen kan man ju säga så här att bolagisera myndigheter på det sättet och sätta dem under en vinstmaximeringströja liksom, eller tvång, sele, sådär. Då är det ju som det är liksom. Och företagaren vinstmaximerar och konkurrerar och ja, konkurrera kan man ju inte säga att de gör egentligen, de kan undvika det. De har ju helst monopol och då blir det ju, ja, inte sådär jättemycket bättre för det allmänna i vart fall om de lyckas, ja, ta sig dit att de har monopolställning, då är det nästan omöjligt att inte fatta vad fan det kommer leda till. Det där kan inte bli bra på det viset. Antingen ska syftet vara samhällets bästa eller också ska det vara någonting annat. Och i förekommande fall så är det enskild yttermaximering, alltså vinstmaximering. Jaha. Man kan säga så här att de här olika verksamhetsstyrningarna är väl liksom, ja, det är vad det är. Och sen kan man ju sminka den grisen hur mycket man vill då när det gäller vinstmaximering för att den ska se ut. Men då får man tänka så här, vad säger Torsten Nothin egentligen? Jo, han säger så här: den svenska befolkningen är dömd att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Ja, men det behöver inte säga så mycket mer, det är väl som det är det. Ja, ja, men i alla fall, ja, man kan ju tänka sig att de här fackföreningsmänniskorna, det finns säkert många människor som har gjort något bra liksom sådär på vis, men det blir lite tokigt. Man kan säga så här, ja, nu vet inte jag hur stort det där är längre, men det finns väl i alla fall fortfarande den statstjänstemannaförbundet. Men man kan ju tänka sig så här, vi behöver knappast utveckla vad ett medvetet statstjänstemannaförbund med tjänstemannansvar skulle ha inneburit i verkligheten. Alltså samvetsgranna, ansvarstagande statstjänstemän som främst verkade för samhällets bästa i det här. Men alltså, jaha. Det hade väl inte kanske varit så fel då? Men då är det någonstans så här att då ligger en sån här latent föresats som att men då, alltså de blir korrumperade. Ja, men det är ju det som sagt är själva frågan. Det måste hållas transparent så att det kan hållas korruptionsfritt. Det är ju det. Men det tror fan att alltså ett statstjänstemannaförbund och ett tjänstemannaansvar, ja, det var väl vad det var liksom. Men kan vi säga så här, det var väl två rätt så viktiga grejer att kontrollera helt enkelt för den djupa statens vidkommande. Det är ju helt klart och helt säkert. Och det tror jag faktiskt de flesta förstår när de bara hör det.
När det kommer läkare som tycker att man ska vaccinera endast riskgrupper, inte unga och friska, då är det ju som det är. Och ja, covidiotin går mot sitt slut också. Det är så, och många kommer naturligtvis tycka en massa saker. Det är som sagt i Maricopa County det här utgår ifrån, och man hade då i Maricopa då 2 miljoner som röstade, 165 000 var på plats då och röstade, och resten var poströster då. Och det var väl lite sådär speciellt, får man säga. Och som sagt, första gången på, om det var 71 år tror jag, så tog demokraterna hem segern i det countyt. Och det är ju liksom kanske inte, ja, sådär. Det har varit observatörer inne på och tittat på den här rösträkningsprocessen, och det blir ju så att säga rätt så rigoröst, får man väl säga. Och det vill väl till. Det måste ju göras trovärdigt vad man kommer fram till. Har man inte lyckats med det, då har man misslyckats. Så är det med det också. Och det måste man så att säga ha tagit med i beräkningarna innan man förutsatte sig att göra det här som man nu gör. Ja, och valet är över, säger Cindy McCain, som ändå får gå för att vara, ja, vad ska vi säga, knappt tillräknelig. Men i alla fall, det är ju märkligt att det här tas upp fast det är över då. Och de vilja att, så att säga, klargöra situationen, det finns ju inte av någon anledning. Jag menar, var det så att man var så säker på att det här var helt okej och bra, ja men... fine liksom, men då är det bara att säga så här, nu kör vi igenom det här och sen är det färdigsnackat, och sen kan Donald Trump dra åt helvete i den meningen. Får han liksom köra några andra, vad han nu väljer att göra för någonting, men inte det här. Men det är ju, å andra sidan så vet man ju det, har det här förekommit, då är det ju inte mycket idé att göra några nya val innan dess att det här är åtgärdat. Det måste man också komma ihåg i den meningen. Ja, det är många som tycker mycket, och ja, Maricopa County är det ju så här att, som vi delade häromdagen, eller för några dagar sedan, eller så, vi, eller det är ju länge sedan förresten vi gjorde det här, men ja, vi öppnade dörren till tillgänglighet, att över 2 miljoner röstade, men bara 165 000 av dem på valdagen är talande siffror, säger Adrian Fontes, valchef i Arizonas största valdistrikt Maricopa County, som röstade på demokraterna för första gången på 72 år, var det varken 71 eller 73 med andra ord. Ja, det var ju lite klumpigt av mig att säga det. Det spelar faktiskt en jättestor roll i det här läget. Ja, nej, men ändå då. Så, ja, vad ska vi säga? Varenda jävla röstsedel ska alltså räknas och verifieras, och det ska skapas ett verifikat på den verifieringen också dessutom. Och det är ju lite originellt, kan man säga, det här har aldrig funnits någon gång, aldrig hänt överhuvudtaget, och ja, det kommer ju att förändra det politiska landskapet globalt. Kan det hända där, så kan det väl hända på andra platser kanske. Dock naturligtvis inte i Sverige, där korruption och såna här grejer faktiskt inte existerar. Och vi har visserligen enligt då Transparency International, som har fått, vad det är då, 8 miljoner, 10 miljoner extra då, den här fina biståndsministern. De, ja, har ju i alla fall konstaterat att vi har inte så mycket institutionaliserad korruption då. Utom vid SIDA och UD då, möjligtvis då tydligen ändå då, men i alla fall, men vi har i alla fall de mest korrumperade industrialisterna på planeten. Möjligtvis kan de där grejerna hänga ihop då, men det är bara det att just det sambandet har då, ja, alla svenska politiker, alla svenska myndigheter och ja, så vidare, de har missat det lite av Transparency International också. Ja, det är ju intressant, och för övrigt så antar vi att det kanske var lite mer pengar som Transparency International fick, och ja, det hamnar väl där det skulle som vanligt i det här. Det är ju inte så att någon behöver misstro den svenska förmågan att hålla på med mutor och bestickning. Det är ju lite intressant. Som sagt, det är mycket cyberkrig nu, och iranska hackare har alltså kört en cyberattack, och inte vilken jävla cyberattack som helst, utan mot Hennes & Mauritz i Israel.
Men eller hur? Eller hur, va? Ja. Undrar vad det kan bero på. Ja, man kan ju tänka, om man har livlig och fantasi och är lite konspiratorisk lag sådär, och vad vet jag, alltså. Ja, det är ju lite Lundin, det är lite H&M, det är lite, ja, lite Wallenberg kanske, ibland. Någon gång, sådär. Det är ju så. Ja, hovrätten ger alltså grönt ljus för fortsatt Lundin-utredning, och det här är ju då som sagt en fråga som till syvende och sist också har bäring på att det här handlar om det svenska rättssystemet. Det är ju faktiskt svårt att tycka, alltså, annat än målsägande beträdet. Det hade varit sensationellt om hovrätten skulle kliva in och avbryta en förundersökning, säger de då. Men vi undrar ju liksom någonstans här, vad kommer då till Högsta domstolen att göra i det här, alltså? Ja, vad kommer de att göra? De kanske tycker att det här liksom, ja, vi måste ha en opinion för att komma till rätta med de här fasonerna som skapades 1809 och så vidare. För det är ju liksom det här med att all offentlig makt utgår ifrån folket. Det är ju liksom inte den enda skrivningen av i alla lagar som har, så att säga, en liten baktanke. Det är det inte, alltså, helt garanterat inte. Det är helt säkert att det faktiskt finns fler. Och då kan man ju tänka sig då någonstans att det här med Högsta domstolen som sådan, och också den process som föregår att människor hamnar som, ja, så att säga, rådman eller domare, eller vad vi nu ska kalla dem för, det här hovrättsråd i alla fall. Eller vad heter det? Ja. Ja, så att säga, den högsta dömande instansen i det här, det står still i huvudet nu. Jag har pratat för lite, tror jag. Och ja, någonstans så är ju den processen, den har ju varit lite originell faktiskt, kan man säga så här. Och man kan väl säga att Björn von Sydows mamma, hon har faktiskt utsett en och annan domare i det här landet, alltså, så är det ju då. Och det kan man ju tycka var lite under lång tid, alltså, sådär. Det är ju lite så. Och så jag vet inte, det är lite grann som man får en sån här, ja, vad ska man säga, det är lite sån här känsla av det här som är administrativ företrädare, som många kallar president, liksom. Vad fan är de här egentligen i Högsta domstolen, alltså? Ja, Göran Lambert har suttit där också, alltså. Det är väl aldrig så att det är sån här sneseglarmäckare där också, egentligen. De, så att säga, ja, det är PK-korridorens bjälklag, liksom. så kan man säga, kanske. Så. Sen egentligen är det inte då liksom en sådär skitviktigt då, alltså, president i Högsta domstolen, alltså. Ja, nej, jag vet inte. Det känns som att det där skulle kunna vara, och får man väl vara lite sådär liksom, ja, man kan ju säga så här, det här är inte den enda högsta domstolen på planeten just nu. Konstigt nog faktiskt, så finns det på fler ställen samtidigt. Alltså, Amerika behöver vi inte ens ta upp, alltså, det tror jag ingen har missat på den här planeten. El Salvador, Latin- och Centralamerika är vad det är. Och alla som klarar av att nämna ett namn därifrån klarar av att sätta ett bolagsnamn efter det namnet, göra en Google-sökning. Och sen kan man börja fundera på vad det här egentligen är för någonting. Det är bara så, helt enkelt. I andra sammanhang som intresserar svenska mer, som vi har sagt, så har man en medlemsgrupp på det anonyma internet, Darknet alltså, det som ingen kontrollerar, som ändå finns inom ramen för telekominfrastrukturen, som är något som vi liksom skulle kunna ställa till det som fan om det verkligen var på det viset, men så är det naturligtvis inte heller därför. Så, ja, där har man tagit då en liten blyg församling med människor då på, det är 400 000 stycken som är i en pedofilring då, och det är ju ganska så mycket, får man nog anse. Det är ju liksom, ja, det är mer än amerikanska armén liksom.
Det är ju lite sådär speciellt. Kina och Ryssland, de har alltså totalt sett i stridskraften visserligen 3 miljoner, men man kan ju tänka sig liksom, det är ju ändå rätt stora samlingar människor och sådär. Men ja, för att få lite perspektiv på vad 400 000 säger man. Häpnadsväckande nog, då har 6 länder deltagit i det internationella polissamarbetet då. Sannolikheten för gripanden i Sverige är naturligtvis då häpnadsväckande nog. Den är stor, säger kriminalkommissarie Jan Olsson till TT då. Och ja, det kommer startas en uppsjö av förundersökningar och vi kommer framförallt att försöka identifiera barnen och få bort den från den situation som de befinner sig i, sen här, här polis Olsson då till TT. Vad ska vi säga? Ja, det verkar ju otroligt att man inte har kunnat göra det här tidigare helt enkelt då sådär, och man inte har vetat om det här, man inte kunnat avlyssna det här och så vidare. Man kan ju säga så här att det kanske man har kunnat, så att använda det här som hållhaksbusiness istället. Skulle man kunna ha också sådär. Då får man in alla de där som man kan ha hållhaka på av sig själv. Behöver inte göra så mycket med det där. Behöver inte lura dem i det ena eller andra. Det är bara att göra det straffbart med en innehav av barn på det då sådär. Så har man ju så att säga satt ribban för det. Det kan man väl kanske säga är den enskilt största motorn för att skaffa hållhakar som uppvisas under modern tid i vart fall. Men det är ju ett annat sätt att tänka på, och det kanske inte är helt värdelöst i de här sammanhangen att hålla på och faktiskt tänka på det viset. Det visar sig efter en tid man har hållit på med det att det är faktiskt det enda viktiga sättet och viktiga och riktiga sättet att hantera den här typen av frågor på. Man får titta både baklänges och upp och ner. Så det är ungefär som systemet i övrigt alltså. Jaha, och vi har skrivit så här. Som sagt så pågår nu en mer intensiv fas av den elektroniska krigföringen, alltså informationshantering. Och som vore det en ren händelse så kommer då att Elekta, ett svenskt tjänsteleverantörsföretag då, som avancerad strålningsprogramvara då som behandling, har bekräftat ett säkerhetsbrott av deras programvara för linjär användning av strålterapi då, alltså i sådana här medicinmaskiner eller behandlingsmaskiner då. Ja, brottet rapporteras ha resulterat i ett serviceavbrott. 42 amerikanska sjukhus och vårdcentraler har då stannat. En cybersäkerhetsexpert på BIOS ger kommentarer som svar då i det här. Och i den här länken då. Och ja, det är ena sidan. Å andra sidan så kan man säga så här också. Hotbit, och det är ett Hotbit stängs tillfället efter en cyberattack som förlama ett antal av dess centrala tjänster. I ett uttalande avslöjar den kinesiska kryptobörsen att den drabbades av ett säkerhetsbrott 20.00 då på fredagen. Hackarna försökte också hacka sin Hotbits plånböcker, men attacken identifierades och stoppades av plattformens riskkontrollsystem. Hotbit säger att de avbryter alla sina tjänster för att genomföra en utredning och man bygger helt om sina servrar för att säkerställa ökad säkerhet. Ja, vad ska vi säga? Det håller ju på alltså, och det ser vi inte mycket av, utan det är någonting vi får rapportera till oss efter ett antal dygn då. Så det är ju som det är. Och ja, det är som sagt en del av det moderna kriget som det är, så det är inte så mycket att säga. Nordkorea och Kim Jong-un tycker att det är en väldigt allvarlig situation för USA det här, och det här med, ja, det är ju rent kränkande alltså. Men man kan säga så här, det är ju tur då att Kim Jong-un har så fin relation med Donald Trump ifall det skulle bli allvar av i de här sammanhangen, och det kan inte bli något allvar, men teatern måste spelas upp som jag har sagt. Det måste vara en optik, alltså optiken, det handlar om optiken hela tiden. Hur ser det ut? Vad är det man måste visa? Man måste visa. Det går inte att berätta bara. Då måste man, då sjunger man för redan frälsta alltså, när man håller på med det. Och det går bra för dem. Där går det att hålla på med det hur mycket som helst. Men för de som inte, då måste man visa. Det är bara så. Det måste vara optiken som gäller. Det man inte ser i de sinnena, det är finns inte helt enkelt. Jaha. Den norske bank har haft fingrarna i
syltburken, och det verkar inte så bra. Det varit lite böter där av den norska finansinspektionen. Det är ju ingenting som... Ja, det är inte slut på den historien helt enkelt. SvD flaggar upp för betydelse av det mest oviktiga och meningslösa, den svenska inrikespolitiken och partikulisserna. Och det har vi som sagt, vi har eskalerat cyberkrig, vi har valet i Maricopa, vi har Rosengren om telekominfrastrukturen, vi har Wallenberg om psykosocial ofärdsutbredning parallellt, ja. Och då börjar man ju faktiskt kunna tänka ut vad fan är det handlar om och vad är klockan slagen någonstans i det här. Det är ju, ja, Eddie Medusa, han skrev en låt en gång för ett par hundra år sedan och... Ja, texter till Sverige, var är vi på väg? Och det kan man ju faktiskt, det går bättre idag med uppvaknande än man gjorde då uppenbarligen. Och det får man ju vara jävligt tacksam för. Och det måste ha varit några som har varit besvikna. Några som inte varit besvikna var Saab som säljer radarsystem till amerikanska flottan. Vi andra tycker, men vad schysst av amerikanska flottan och ge dem tillgång till det då, så att säga access och så vidare. Det verkar ju jävligt schysst alltså. För det är dyra system det där annars, ja. Som amerikanerna har ju med stora, ja, är det bussigt. Vem har tillgång till vad och varför alltså? Det är ju lite sånt man måste tänka på. Och för att göra det hela lite bättre så sätter sig Marcus Wallenberg i styrelsen på EQT också. Och det kan man ju tycka är, ja, vad bra då. Då vet vi, helt enkelt. Han kanske ska tala om själslig välmåga, vad vet vi. Vad vi vet däremot är att dagens måndagsmys är slut och att den här veckan kommer bli jävligt dramatiskt. Vad vi också vet är att vi ska tacka för ert benägna bistånd i alla olika sammanhang som att följa kanalen, bli vänner, följa kanalen. Stöd oss med gåvor på Swish och Patreon, fördjupa er på karlnorberg.se och följa telegramtjänsten. Och med det så tror jag vi lägger ner här idag och sen hörs vi på onsdag om det inte blir någonting som vi måste absolut avhandla blixtsnabbt för att göra det här lite mer klart. Okej, trevlig, vi hörs och trevlig måndag.